Då vill jag hälsa dig varmt välkommen till kvällens program ifrån Göteborg. Nils-Ove Marselind heter jag som ska vara värd här ikväll. Och som vanligt så har vi en hel del intressanta gäster. Det blir sång och musik och klockan 20.30 så hoppas vi att vi får med oss Christopher Alam ifrån USA på en länk som vi ska intervjua då. 2015 så får vi ett inslag ifrån Koli i Albanien. Och så slutet så tar vi också med de böneämnen som du och ni som lyssnar har. Så att det går bra att skicka in det som ligger på ditt hjärta på Vision Sveriges Facebook-sida i chattfunktionen där. Så ska vi försöka hinna med det också innan vi slutar klockan 22.00 ikväll. Men innan jag hälsar kvällens första gäst som är Linnea Stening välkommen, så ska vi börja med att lyssna på en sång här. Då har jag den stora glädjen att hälsa kvällens första gäst välkommen som är Linnea Stening. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Jättekul tack. Att du kunde vara med. Ja. Första gången som vi möts så här, men vi pratade lite grann här strax innan om din bakgrund och du berättade bland annat att du kommer ifrån Brasilien, eller åtminstone att du är född i Brasilien. Precis. Så du kan väl ta lite grann utav det till att börja med. Ja, jag heter Linnea Stening och jag är snart 42 år gammal. Ja. Och jag kommer från Brasilien, jag föddes i Brasilien. Och jag kom till Sverige när jag var 3 år. Och jag kom till ett barnhem i Montes Claros i en delstat som heter Minas Gerais. Och där så fick jag och mina syskon komma till ett barnhem som hette Hoppets Stjärna. Ja, och jag har varit där så att jag vet exakt var det ligger någonstans. Precis. Det var Erik Gunnar Eriksson som skickade dit mig för 45 år sedan. Precis. Några år innan du föddes. Ja, till ja, ja, ja. Ja, och då var du 3 år sa du när du kom till Sverige. Så du har inte så stora minnen då förstår jag utav själva det barnhemmet. Nej, jag var tillbaka när jag var 14 år gammal. Och då hade jag lite minnen från barnhemmet. Jag minns lite detaljer och lite så. Men minnena bleknar, så det har jag inte. Det gör de snabbt. Ja. Ja, och när du kom till Sverige då så var du från Brasilien med lite mörkare hud och så här. Upplever du att det har varit några hinder och problem för dig? Eller? Nej, men det tycker jag inte. Jag kom till Lilla Halmstad och växte upp i en sån riktig svensk villaområde. Så. Men jag upplevde själv att jag märkte att jag stack ut så. Och det brottades jag med under mina uppväxtår. Jag hade liksom lockigt hår och jag var mörk. Och det enda jag ville vara ha rakt hår och blå ögon och se ut som mina klasskamrater. Så. Men det kände jag väl att under sen tonåren att det kom lite så mer tankar kring varför jag inte passade in. Och jag kände att det var något som låg där. Det är lite lustigt där för att svenska tjejer de vill ju se ut ungefär som dig. Ja, precis. Och bruna i skinnet och lockigt hår. Ja, ja, visst. Ja, men det är så olika. Ja. Ja. Men så växte du upp i ett kristet hem och kom till en personlig tro någon gång också i livet. Ja, jag har alltid haft en barnatro, en stark barnatro under mina uppväxtår. Så. Och jag döpte mig när jag var 14 år gammal och tog beslutet för att det var det jag ville. Liksom. Men jag var också väldigt, om man säger, lite andligt känslig. Jag kunde känna av mycket stämning och jag förstod aldrig vad det var. Och sen kom jag ihåg när jag döpte mig. Hur jag hörde en röst som sa till mig väldigt så här hotfullt att jag kommer döda dig Linnea.
Och jag berättade aldrig det för någon, för jag trodde jag inbillade mig. Men sen förstod jag vad det var liksom. Mm. Det var liksom en andlig kamp. Ja, det har alltid efter varit. Efter du hade tagit det steget specifikt. Ja, det var det verkligen. Och det har alltså varit en andlig kamp över mitt liv. Mm. Så. Mm. Men vad hände sen? Ja, vad hände sen? Jag växte upp i Halmstad som jag sa då och tillhörde en församling i Halmstad, en pingstförsamling där. Och det var, alltså, jag fick ju med mig en sån god barnatro liksom. Och söndagsskolan betydde väldigt, väldigt mycket. Jag kan än idag liksom tänka på Uno då som var söndagsskolslärare. Hans fantastiska historia och berättelser så. Men sen så kände jag också att det fanns saker som inte riktigt stämde. Jag tyckte att folk sa en sak och betedde sig på ett sätt, men gjorde något helt annat. Och jag fick aldrig ihop det där. Och det fanns också mycket så här, ja, lite splittring och lite så. Så när jag var typ 16 år så kände jag, men gud, alltså, om du finns på riktigt, vad är det här då? Så då lämnade jag lite tron så. Men det dröjde inte så länge för en Gud drog tillbaka mig igen. Så. Ja, fantastiskt. Ja. Att Gud släpper inte taget. Nej, även om vi kan göra det emellanåt. Precis. Så vakar han över oss. Ja, det gör han verkligen. Ja. Det gör han verkligen. Och då utbildar du dig sen eller? Ja, min stora dröm i livet var dans. Jag skulle bli dansare. Wow. Så. Och jag höll på med gymnastik ett tag och sen gick jag dansgymnasium. Och efter det så sökte jag till Balettakademin faktiskt här i Göteborg. Tack. Och det var min liksom, åh, jag ska bli dansare. Balettdansös då? Nej, inte balettdansös, utan jag ville bli lite så här, lite jazzdans och lite modern dans. Så, så jag började på Balettakademin men slutade efter cirka 1,5 år. Och det var så tufft och det var sån karg miljö. Och det var, ja, det var verkligen, verkligen liksom, jag kände i mitt hjärta att om jag ska fortsätta med dansen så jag kan inte gå kvar här. Dödade allt av den glädjen jag hade. Så då flyttade jag tillbaka hem till Halmstad och började undervisa på det gymnasiet som jag hade gått då i dans. Och har sedan dess undervisat i alla år och även varit i olika församlingar och haft olika dans. Och åkte till Israel en sväng och dansade. På The Feast of Tabernacles. Så ja, dansen har varit så central. Så. Men sen så gifte jag mig och jag fick barn och det var inte så lätt liksom att hålla på med dansen. Det är inte för nu som jag har börjat med dansen igen. Det är spännande. Ja. Du vet, jag kan ju ingenting om dans. Det är totalt blankt. Men jag har ju sett då när de dansar i grupp och så här och gör likadana rörelser allihopa. Ja, precis. Är det du tänker på? Eller? Ja, jo, men precis. Alltså, det är olika. Det finns olika typer av dans och olika stilar. Så. Ja. Men för mig så handlar dansen framför allt om att skapa rörelseglädje och frigöra. Mm. Om man tänker dans i kyrka, det har liksom funnits med nu. Och det kan vara vanligt i församlingar att man ser dans. Men för, alltså det är ju någonting med kreativa uttryck. Att det på något sätt drar ner Guds närvaro. Mm. Så. Och man får använda sina gåvor. Det är ju inte bara dans. Det kan ju vara liksom konst och det är musik och det är drama. Och, ja. Jag tänker på David. Det står att han dansade med all makt. Ja. Framför arken. Ja. Och hans fru då, Miriam, hon fick förakt för honom. Ja. För hon tyckte det passade sig inte att Nej. Israels kung skulle dansa. Nej, precis. Jag har ju varit med själv i möten där man har liksom dansat i anden utav glädje och så här. Men det har ju inte varit direkt kanske några inövade Nej, rörelser. Utan, men den spontana dansen också är väldigt frigörande. Att få röra på våra kroppar, det är tänkt så. Och att få lovsjunga med våra kroppar. Och det behöver ju inte vara se snyggt ut. Det är inte det som är poängen. Sen så finns det ju det finns en
kristna dansgemenskapen i Sverige finns. Mm. Och det finns även nationellt finns det kristna så här, professionella dansare. Och jag tänker att det kan både vara liksom det enkla, det lilla, och så kan det också få vara de som har ägnat sina liv åt dans, att få liksom lovsjunga till Guds ära. Mm. Så. Ja, men det är fantastiskt. Så vi får använda alla resurser och gåvor som vi har för att prisa Gud. Precis. Ja. Och sen har du kommit över och jobbar som ungdomsledare nu, va? Ja. Ja, precis. Jag jobbar som barn- och ungdomsledare i Bifrostkyrkan. Ja. Ja, ja. Och jag har jobbat cirka 1,5 år nu. Och dessförinnan så har jag jobbat inom socialförvaltningen på olika behandlingshem. När jag bodde i Halmstad så jobbade jag med ensamkommande en period. När den stora flyktingvågen kom till Sverige. Ja. Och det har alltid legat på mitt hjärta att få jobba med barn och ungdomar på olika sätt. Och också så har det varit en grej som jag lovade mig själv när jag var tonåring och ung. Jag hade en väldigt ganska tuff uppväxt och tuff tonår. Och då på jag tror Gud la ner det och jag lovade Gud, kommer jag ur det här levande så lovar jag dig att jag ska hjälpa varenda barn och tonåring som kommer i min väg till att få må bra. Fantastiskt att ibland så kan vi gå igenom tuffa perioder, men det finns alltid en anledning varför vi gör det. Därför att Gud vill få fram någonting som han kan använda sig av i ett senare skede. Ja, ofta är det så. Mm. Mm. Nu är jag så gammal, jag är snart 70 år nu, så att jag begriper inte mig mycket på ungdomar idag. Men jag förmodar att det är helt andra utmaningar när det gäller ungdomar än det var när jag var ung. Ja. Vad ser du liksom som den stora utmaningen när det gäller att nå ungdomar idag? Mm. Alltså det finns många svar alltså på den frågan. Men jag tänker lite, alltså klimatet i skolan har blivit väldigt, väldigt hårt och väldigt tuff. Så. Och det är många barn och ungdomar som mår dåligt i Sverige idag. Det är fakta liksom. Och mycket av det handlar, tror jag, om att de känner sig inte älskade. De upplever inte den här liksom, känslan av att de duger, att de är värdefulla, att det de gör är bra. Utan jag tror faktiskt att det handlar mycket om den här bottenlösa känslan av att inte vara älskad. Mm. Är det någonting som beror på, tror du, att föräldrar kanske inte också har tid med sina ungdomar på samma sätt idag, utan att de lämnas liksom mer åt tv-spel och vad det nu kan vara för förströelse som engagerar dem? Ja, absolut. Men sen tror jag också att man inte riktigt kanske vågar prata om det som är svårt i en familj. De utmaningarna som är att ha tonåringar och ha barn som växer upp i dagens samhälle. Mm. Det är tufft, för det är helt annat. Alltså jag tittar bara på 30 år tillbaka liksom, och jag får se mina tonåringar hemma. Det är helt annat, och utbudet liksom att med både Instagram och Facebook, alltså det här att exploatera, ja precis, TikTok, Snapchat, whatever. Mm. Alltså det fanns inte när jag växte upp. Mm. Och också det som matas där av liksom ibland kanske ganska destruktiva liksom att livet ska se ut så här, och är du inte det så är du inte liksom lycklig. Mm. Och där tänker jag att både liksom att föräldrar har ansvar att liksom se, vad ser barnen på? Vad är det barnen liksom går in på? Och vi vet också att barn är väldigt utsatta på nätet. Mm. Och det fanns inte heller när jag växte upp. Mm. Så att jag tänker att det finns så många olika grejer som gör att barn och ungdomar far illa och mår dåligt idag. Mm.
Vad intressant. Tror du att det här som är på datorn och i tv-spel och även i tv-apparaten kan öppna dörrar för andevärlden att komma in också i hemmet och påverka hela familjen destruktivt? Ja, alltså det är klart att det andliga påverkar, helt klart. Och alltså behöver man ha med sig så. Och jag tänker att det är någonting som man kan prata om i familjen och i hemmet. Men de som inte har en kristen liksom, tro har liksom, kanske inte de verktygen kunna prata om det. Så. Och där så tänker jag också att det är viktigt för oss att våga prata om med våra tonåringar, med barnen. Liksom, att det finns en andlig verklighet och det finns destruktiva krafter som kan påverka och ligga bakom liksom, vissa saker. Så, absolut, absolut. Men någonstans så tänker jag också att vi får lite... Ibland, jag tänker på mina tonåringar, ibland får jag backa. Jag får bara backa undan liksom, och bara vänta in rätt läge, rätt tillfälle. Så. Ja, det är inte lätt. Men när du möter ungdomar då som du vill nå med evangeliet, vad har du för strategi där? Alltså för mig, så jag tänker så här, och nu när man blivit lite äldre så tänker man lite annorlunda. När jag var yngre var jag mer frimodig och gick rakt på liksom och var så. Men nu så tänker jag, jag jobbar även som vikarie ute på Fagered, och det är SIS, det är en anstalt för ungdomar som har begått olika brott och så. Och där, det är så himla tydligt, för alltså, vi får inte prata om kristen tro eller tro överhuvudtaget i Sverige på arbetsplatser. Men jag tänker så här, att där jag går, jag har en bit av himlen inom mig och jag har en bit av Jesus inom mig. Så det räcker ibland att när jag kommer in i ett rum liksom, så är Jesus med mig. Och de känner av det, de vet inte vad det är, men de känner av det. Och jag försöker alltid att se och att ge kärlek, oavsett vad, oavsett vad. Att ge kärlek liksom. Jag ser dig, jag bekräftar dig, du är värdefull, du är älskad. Inte alltid med ord, utan i handling. Ja, det låter ju fantastiskt fint. Får du några frågor då, så här, vad det är som gör att du kan ge all den här kärleken och vara positiv och generös? Ja, ibland så ställer de frågor om tro. Så, och då kan jag öppna upp och berätta liksom, att det är det bästa som har hänt mig i mitt liv. Jag känner mig trygg. Jag har aldrig varit så älskad som jag är nu. Fantastiskt. Ja. Om det nu är ungdomar och kanske även äldre som sitter och tittar på det här programmet som upplever det på det sättet att jag känner mig helt värdelös och jag är inte älskad. Jag har försökt att ropa till Gud också, men han verkar vara så otillgänglig och långt borta. Vad säger man då? Alltså, det handlar väldigt lite om dig och det handlar väldigt mycket om Jesus. Alltså, Jesus är så mån om att få möta var och en på sitt sätt. Alla har vi olika vägar till Gud. Men det är så viktigt att komma ihåg det. Att det spelar ingen roll vad jag gör och hur mycket jag ber eller hur mycket jag... Utan det handlar om att Jesus faktiskt har älskat oss först. Han har gett sitt liv. Och om du öppnar ditt hjärta så kommer han svara. Han svarar alltid. Och jag tänker också att hela himlen är attraherad av Jesus i oss. Så. Och också de som längtar efter att få möta Guds kärlek. Bara öppna upp. Bara våga liksom prata med Gud.
Så att det är ingenting, några ritualer eller några speciella ord? Eller... Nej, utan allting handlar om hjärtat. Ja. Det handlar inte om våra sinnen, utan det handlar om vårt inre. Mm. Att vi ska våga liksom släppa in där. Och det kan vara väldigt tufft. För är man skadad och sårad så finns det så mycket murar där. Och hårdhet så. Och det kan göra ont. Men alltså, Gud vet det. Jesus vet precis vad varje människas inre liksom, och vad man har tagit sig igenom så. Och han är så försiktig. Han är så försiktig. Så att jag brukar liksom tänka så när jag pratar om det. Liksom, om du ger Jesus ditt hjärta, han kommer inte tappa det. Så. Fantastiskt. Utan han tar det och han läker det och ger tillbaka till dig. Och då får du en del av Jesus hjärta i dig. Mm. Som är helt... Mm. Underbart. Ja. Jag kommer att tänka på nu när du berättar om det här. Om den barmhärtige samariten. Ja. Som fann den här mannen vid dikeskanten. Som var misshandlad och slagen och låg där halvdöd. Och så tog han upp honom. Och så behandlade han honom. Han sår med... olja och vin står det, som är ju en bild på den helige ande. Mm. Och så överlämnar han honom till värdshusvärden. Och för mig så är ju det då värdshuset en bild på församlingen. Och den här mannen, han behövde också en läkedomsprocess. Mm. Och så är det väl också med människor som har blivit slagna i den här världen, att efter det att man har tagit emot och upplevt att jag har bestämt mig nu för att tro på Gud, så behöver man också en läkedom. Mm. Men hur ska vi som kristna vara med och läka de här sargade människorna? Ja, alltså, jag tänker att det finns olika saker man kan göra. Mm. Men ibland när jag möter människor, Gud talar till mig om människor. Och jag kan få, ja, men du vet, jag kan få det här profetiska tilltal till människor. Det är ingenting som jag vet. Utan det är, ja, men det är Gud som visar vissa grejer. Så. Mm. Det är ett sätt att, som man kan liksom nå. Och sen så kan man också... bjuda in, alltså det behöver inte vara att man direkt går in och liksom ska fixa, utan du vet, bara så här, ta en kopp kaffe, du är välkommen hem till mig och vi kan ta en kopp kaffe, eller kom till kyrkan så sätter vi oss bara och är. För någonstans i relationen när man möter människor så finns det läkedom och också liksom den här tilliten som växer i en relation. Så jag tänker att det finns olika sätt till att få liksom, och vara med och läka en människa. Mm. Och det är ju inte vi som läker, utan det är ju Herren som läker. Ja. Men ofta är det så att mer handling än ord, mer handling, mer liksom omsorg. Mm. Visa att du finns där. De behöver inte säga någonting, utan du bara är där. För återigen, Guds närvaro vilar över oss. Just det. Det som jag tror är ibland är frestande, och som jag känner själv också, det är ju att man vill gå in och tala om att ja, nu ska du göra så här, och så ska du göra så här, och då kommer det att bli bra så småningom. Och så lägger man sin egen mall på människor, men vi är ju så olika. Mm. Och det som passar för den ena kanske inte passar för den andra. Nej, precis. Och det är därför man också ska lyssna till vad säger Gud om denna människan. Och höra liksom. För han vet precis vad var en behöver. Så. Och det är kanske inte orden, utan det är kanske bara den där kopp kaffen och kakan. Ja, vad intressant. Har ni fått se några resultat i kyrkan med ungdomar som har varit trasiga och blivit helade? Alltså, jag har suttit i... jag hade faktiskt... Nu har ju inte jag jobbat så länge i Bifrån kyrkan. Men jag satt i
jag fick ett samtal vid nyår där. Och då var det en kvinna som vände sig till mig och hennes dotter mådde så fruktansvärt dåligt. Och mamman var kristen men inte dottern. Och hon hade jättehög ångest och hade skurit sig själv. Så jag fick akut åka in till kyrkan. Och jag trodde ju att hon hade en tro, den här unga tjejen. Men det hade hon inte. Och under samtalet så märker jag att nej, hon har ingen tro. Okej, alltså Helene, jag vet inte vad jag ska göra. Det här är ju liksom, det här är tungt. Det här liksom, jag kände verkligen mörkret så. Men så sa jag till henne så här, vet du, innan, alltså jag brukar be innan såna här samtal. Och jag har fått några grejer till dig. Kan det vara så här? Och så berättade jag för henne och hon sa, ja, det är det. Det är precis så här. Och sen så några dagar senare så träffade jag henne. Och då sa, och kom hon in en helt annan tjej. Helt klar i blicken. Och hon bara, alltså när jag kom hem, Linnea, så all ångest försvann. Jag kunde gå och lägga mig och sova och äta igen. Och då tänkte jag bara, wow, tack Jesus. Det var ju inte jag. Någonstans, utan det var Herren som var där. Fantastiskt. Mm. Ja, vad roligt att höra att det fungerar i verkligheten också. Ja. Hur många ungdomar har du som... Jag har inte en jättestor ungdomsgrupp. De är 8 stycken är de. Mm. Och sen så har jag lite yngre som vi kallar för tweenies. Ja. Och sen är det scouter. Ja. Och sen så är det även söndagsklubben. Okay. Så jag och unga vuxna har jag. Så jag har rätt brett. Ja. Så. Ja. Söndagsklubben, vad är det för något? Det är söndagsskola, det som kallas söndagsklubben. Okay. Ja. Det är lite nya uttryck. Ja, det är söndagsklubben. Är det innan förmiddagsmötet då? Eller? Det är under tiden gudstjänsten är. Och nu hade vi första gången i söndags. Och det var så oerhört roligt. Och vi hade liksom, vi var utomhus och vi hade ställt ut liksom stolar och så. Så tänkte vi, det kanske inte kommer någon idag. Och så kom barnen. Alltså vi hade den roligaste festen ever där ute. Vi var så mycket glädje och jag tror vi vuxna hade roligare än barnen. Och vi skrattade. Och där kände jag, när jag kom hem sen så kände jag så här. Ja, Jesus, du var mitt ibland barnen. Du fanns där. Det var en sån gudsnärvaro. Mm. Fantastiskt. Så det här med corona, det har inte bara varit negativt utan... Nej, det är klart att det är tungt. Det är tungt och speciellt. Jag tror att många som jobbar i olika kyrkor och församlingar runt om i Sverige upplever att det är tungt. Men jag tänker också att vi har tvingats att få tänka nytt. Just det. Vi har tvingats in i något som alltså det har ju inte funnits liksom. Hur gör man? Hur når man ut? Och det har varit väldigt berikande för oss som anställda, men även för församlingen tror jag, att få tänka helt andra banor så. Kanske man blir lite mer beroende av Gud också, att Gud får liksom vi är så komma beroende. Med sina tankar och idéer. Ja, vi är så beroende av Gud. Ja, intressant. Mm. Fantastiskt roligt. Vi ska fortsätta och prata alldeles strax, men jag tror vi ska få lyssna till en sång här först och fortsätter vi samtalet med Linnea här. Ja, jag sitter här och samtalar lite grann med Linnea Stening och du har nämnt om att du har jobbar med ungdomar i Bifrostkyrkan i Frölunda. Och vi talar lite grann här om hur vi ska nå ungdomar idag. Jag är ju på mitt sätt och jag vill ju liksom predika evangelium och säga ta emot Jesus nu och bli frälst och så här säger Bibeln. Och jag tänker också så här som Bibeln också, som det står i Bibeln, att hur skulle de kunna komma till tro om de inte får höra? Men hur ska de få höra? Alltså, jag tänker att man behöver vara väldigt äkta i sin tro. Så. Och när jag pratar med tonåringar så är jag väldigt äkta. Och jag är väldigt noga med att livet är högt och livet är lågt. Men att för mig så bär det
varenda gång, även när det är högt och även när det är lågt. Och de märker den äktheten som du har i ditt hjärta. Jag hade en för några veckor sedan, apropå det här med corona. Alltså det har påverkat och man har känt att man har varit uttömd. Man har inte så mycket att säga, man är trött och man känner sig lite vissen och nere. Och så kom jag till en ungdomssamling och så sa jag så att, alltså hörni, idag har jag ingenting att säga. Och de bara, nej. Och så kan det ibland vara. Det är mycket bättre att du säger det, Linnea, ja, än att du försöker liksom komma med någonting. Så. Och då tänkte jag, där var det. De känner äktheten. Så, och ibland kan det vara så enkelt att bara knäppa händerna och bara liksom be en bön ihop. Mm. Men det är svårt, för allting har sin tid. Och jag tänker att man hittar, be Gud om små nycklar. Så. Mm. Och i början när jag var anställd i Bifrostkyrkan så tänkte jag liksom, och precis som du sa, jag var lite ivrig och jag tänkte att jag ska prata om det här. Och det bara var stopp, det blev helt stopp. Mm. Och så hörde jag hur Gud sa så här, nej Linnea, det du ska göra är att du ska hänga med dem. Du ska bara bygga relation. Så. Och det har jag gjort. Jag har byggt relation med våra tonåringar och de är ljuvliga, helt underbara. Jag längtar till varje fredag som jag har dem. De är helt ljuvliga och i fredag sist så var det en sån, jag bara blev så berörd. Och jag delade bara något litet enkelt och liksom läste lite bibelord så. Och sen så spelade vi lovsång och de satt kvar hur länge som helst och bara la sig ner i Guds närvaro. Det var så påtagligt. Jag gjorde ingenting. Det var ju det som var det häftiga. Så det som Gud sa till mig liksom, att du ska bara hänga. Du ska inte göra något. Låt mig liksom göra det. Grejen. Så. Och det tror jag är viktigt att vi bär med oss. Att du behöver inte göra något. Jesus, han vet. Han vet precis när det är rätt tid, timing. Så. Vad är det för frågor och så här som de kan komma upp med? Frågor? Ja, du. Jag tänker på det här med utvecklingsläran till exempel, som är väldigt starkt då i skolan, som ifrågasätter Bibelns berättelse om skapelsen och, ja, och vetenskapen är så stark som sopar undan hela Guds ord och det där. Mossiga kan du inte tro på. Ja, men det kan variera med frågor. mina tonåringar är jätteintresserade av... mina barn, mina tonåringar hemma, tycker det är jätteintresserade att höra om änglar och höra liksom, hur blev det så, varför blev det så. Min yngste son är jättekänslig, precis som jag, och kan känna av stämningar och kan ofta berätta liksom, att nu kände jag när jag var där att jag kände att det var någonting som inte stämde, och vi pratar mycket kring det. De yngre barnen i kyrkan, tweenisarna, då hade vi en sån frågelåda där de fick skriva liksom, frågor till oss då, ledare. Och det var allt möjligt. Vad åt Jesus och hur skapade Gud jorden? Alltså det är mellan himmel och jord. Och det är fantastiskt att få höra de här. Sen kanske inte jag alltid kan svara på det, men att de bara liksom tänker. Det är intressant att de har lite andliga tankar i alla fall och funderar. Ja, absolut. Suveränt. Du har ju en jätteuppgift med ungdomar, för att det är just när man är i tonåren och så här, det är ju då också som man är som mest formbar. Sen ju äldre man blir, desto mer cementerade blir ju uppfattningar och livet överhuvudtaget. Och det är svårt att ändra på saker och ting efteråt. Absolut. Så att... men sen finns det en sak som jag tror är jätteviktig, och det är som min pastor i Bifrostkyrkan brukar säga. Hon säger alltså generationsöverbyggande. Att generationer får mötas, att de yngre får möta de äldre,
och få höra deras livsresor, deras livsberättelser som är så fyllda. Mm. Jag blir alltid förvånad när jag får höra livsberättelser. För det finns så mycket gott som finns där. Mm. Och att tonåringar och barn och unga får möta de äldre. Och få liksom, och de får ge glädje i sin tur. Mm. För jag tänker så här att barn, det är ju de som kan höra från Gud lättast. Liksom. Ja. Och ibland så kan de säga något fantastiskt. Som vi vuxna behöver höra. Liksom. Ja. Så jag tror att det där... Precis det som... har det nog en väldig hemlighet att ha möten över generationsgränserna. Ja. Och det är ju det som är det unika tycker jag också med församlingen. Att i församlingen så finns människor utav alla sorter. Och det finns gamla och det finns unga och de mitt emellan. Och vi tillhör alla samma kropp. Precis. Och behöver varandra och kan berika varandra. Mm. Så att det tycker jag är jättefint att du har den synen också. Mm. Oh, verkligen. Fantastiskt roligt, Linnea, att du ville komma hit och dela dina erfarenheter och upplevelser med ungdomar. Och jag önskar dig verkligen Guds tack. Rika välsignelse i ditt tack stora mycket. Och viktiga arbete ja, med ungdomar. Mycket. Tack så mycket. Gud välsigne dig. Ja, tack. Ja, då ska vi lyssna till en sång till innan vi går vidare och tar in nästa gäst här ikväll. Ja, låt mig också få säga lite grann här helt kort om ekonomin. Som du säkert vet och förstår så är det ju inga annonsintäkter på Vision Sverige utan det bygger helt och hållet på frivilliga gåvor. Vi sitter inte här och tigger och jag vill inte tjata heller utan tvärtom så vill jag tacka för alla som så troget har varit med och gjort de här sändningarna möjliga. Jag vill tacka Olof och Stefan och Gunnel och Radja och Susanne och Astrid och Juba, Annika, Ulla och så vidare och så vidare som har varit med och skickat in. Och vi har ju den här kampanjen fortfarande som vi kallar för Nehemjas mur där varje sten är värd 500 kronor. Jag tror att det har kommit in nu cirka 1500 stenar och det är ju fantastiskt. Och det här innebär att du gör det möjligt för oss att ha en budget på kanalen och att göra de här sändningarna möjliga också i fortsättningen. Så som du ser här i rutan nu så kan du skicka in 500 kronor eller mera eller mindre, det är bara som ett litet tips, 500 kronor, då blir det en sten. Och så kan du smsa också partner till det här telefonnumret som du ser, 72721 tror jag det står. Och så blir du partner. Gud välsigne dig för vad du vill vara med och göra. Med det sagt så hälsar jag kvällens nästa gäst här som heter Peter Strand. Välkommen. Tack. Vi har heller inte träffats förrän ikväll. Men du får berätta lite grann om vem Peter Strand är först. Ja, väldigt roligt att vara här. Tack. Och som sagt, jag är född utanför Alingsås. Och i ett hem utan troende föräldrar. Väldigt bra föräldrar, men dock inte den biten. Utan det var på gymnasiet när Gud kopplade ihop mig med en väldigt härlig kille i våran klass. Och det var första gången i mitt liv när jag mötte levande tro. Jag hade konfirmerats innan, jag hade varit på en del olika möten. Men det var första gången när jag upplevde någonting som var personligt med Gud. Och vi var bästa kompisar där år efter år. Och så sista året så bjöd han med mig på ett möte med Roger Larsson. Tack. Hur gammal var du då? Då var jag 19. Ja. Det var sista året på gymnasiet. Och på den vägen var det. Och väldigt snart så upplevde jag hur Gud la på mitt hjärta att vi måste nå ut. Vi måste nå ungdomar. Vi måste sträcka oss ut
med Jesus till, till studenterna. Vi måste in på skolorna, vi måste hyra biografen, vi måste röra om i grytan. Mm. Så redan slutet på 91 så började vi väldigt mycket i Alingsås. Satte du igång då på en gång efter att du blev frälst, eller? Ja, vi var ett bra team i den församlingen som jag var med i. Många som ville, och det var en väldig hjälp. Många ville, många unga killar men även tjejer. Och vi gjorde ju allt möjligt. Vi hyrde biografen, vi hade grillkvällar, sportkvällar, korvvagnar, våffelstudio ute på gatorna, mycket inne på skolorna. Vilken församling var det? Så det var en Livets ordförsamling som hette Guds eld. Okej, i Alingsås eller? I Alingsås. Ja. Men vi var flera från olika församlingar, EFS, Pingstkyrkan, även Missionskyrkan kopplade ihop med oss. Så det har ofta varit bra i Alingsås, jobbat över gränserna. Fint. Så det var, så startade fick det hela. Fick ni se några resultat i det här arbetet då? Ja, det hände väldigt mycket. Och jag har ett så härligt minne av den första killen som blev frälst på riktigt. Och han åkte upp på bibelskola direkt efter nästan. Och sen ut som missionär till Afghanistan. Oj. Av alla länder. Så, men vi bad ofta med människor. Och det var ganska lätt, det är ganska lätt i en liten stad att fånga upp människor. Och ha en relation med dem. Man möter dem igen och igen. Och, så det var en fantastisk tid. 90-talet där. Ja. I Alingsås. Suveränt. Och nu jobbar du sedan många år i Bulgarien med samma sak, va? Ungern menar jag. Ja. Ungern i Budapest. Ja, Östeuropa. Vi rör oss över Östeuropa, men ja. Vi mest i Ungern och mest i Budapest. Ja. Så det var på den vägen att det var en man från Madrid. Och han var här på Gotia Cup när olika församlingar hade ett utåtriktat arbete. Och han sa till mig att kom och besöka oss i Madrid och se, titta vad vi gör. Och vi åkte ner ett par stycken. Och när vi kom ner dit, då förstod jag att mitt liv kommer aldrig vara detsamma igen. Så de kör alltså, detta var 2007. Och 6 dagar i veckan så är de ute på det som är för Madrid, det centrala torget, Plaza Sol. 6 dagar i veckan, sommar, vinter, höst och vår. Med fantastiskt professionellt, med draman, illustrationer, proffsiga musiker. Kör dem. För att evangelisera då? Ja, bara front evangelisation med evangeliet. Och det var för mig alltså en... Jag trodde jag hade sett mycket innan jag var där. Men det var det proffsigaste som jag har sett. Vad gjorde de som var speciellt? Ja, när ledaren tog oss till deras högkvarter. De har en lokal precis jämte där. Och han visade mig alla deras rekvisita. Stora dockor, bilder, kedjor, stora ok. Alla möjliga varianter som de använde sig av för att illustrera evangelium. Illustrera andliga sanningar. Och jag stod där, jag minns att jag tänkte, hur tråkig har jag varit? Och jag förstod att jag hade sett framtiden, nästa steg. Och sen var det så att när vi kom hem, då talade Gud väldigt tydligt i mitt hjärta att nu ska du till Budapest och plantera det du lärt dig. Och på det ordet gick jag. Så nu är det 15 år nästan. Men hur liksom, åker man bara till Budapest då, eller hur förbereder du dig? Ja, så det jag upplevde Gud ville, det var att det skulle inte bara vara en enstaka händelse, utan jag skulle ner. Jag skulle både plantera mig själv och det jag hade sett och lärt mig i Madrid med Madrid-teamet On the Red Box, som de heter. Så jag började avveckla, sakta men säkert, allting. Och utan några kontakter alls så landade jag i Budapest. Så du bara åkte ner? Ja. Vad hände då? Ja, lång historia kort, så öppnade Gud dörren på ett fantastiskt sätt. Det var så att jag var i en stor församling först där. Och
När du kom då till, ursäkta mig, men jag måste bara hänga med. Du kom, knackade du på dörren då till församlingen och säger, hej, här är jag. Jag vill evangelisera här, eller hur funkar det? Ja, jag visste ju en del, eftersom vi hade varit på 2 missionsresor innan till Ungern. Och den ena var väldigt, väldigt framgångsrik. Om jag ska vara ärlig. Det hände så mycket. Det hände så mycket den resan. Och det var säkert någonting som las i mitt hjärta redan då. Och jag visste ju att det fanns en stor församling i Budapest. De är säkert 6000 medlemmar bara i Budapest. Så dit styrde jag mina steg. Och jag minns att jag var där på första mötet. Och det här var innan när folk började samlas och alla de drack sitt kaffe. Och så minns jag att jag viskade till Gud och sa att nu är jag här. Nu är jag här. Ja. Nu är nästa drag ditt. Och bara någon minut senare så kom det någon bakifrån och la sin hand på min axel. Och sa att jag har aldrig gjort så här förut. Men jag bara upplevde Gud la på mitt hjärta att du ska ta kontakt med den här personen. Och hon sa, behöver du någon hjälp? Och jag sa, jag behöver hjälp med allting. Men hon var sänd från Gud. Hon kände dem jag behövde känna. Hon kopplade ihop mig med deras utåtriktade team. Och där började. Tack. Och vi åkte över hela Ungern, stad efter stad, by efter by. Och vi körde mycket av det här då som jag hade lärt mig. Och det var dynamit. Jag stod i förundran när jag såg hur det fungerade. Införde du det här med drama då, som i Madrid med den här typen av rekvisita och så, eller? Ja, alla församlingar har ju sina strategier. Men jag hade fått väldigt tro för det, för jag hade fått det tilltalet att det var det här jag skulle plantera. Jag skulle inte plantera korvgrillning eller att ge ut traktater, utan det var illustrationer och draman. Som skulle vara centrat. Och de var väldigt öppna i den här församlingen. Och ju mer de såg hur det fungerade, hur bra det fungerade, desto mer öppnade de upp sig. Och på plats efter plats vi kom så var det... Vi hade framgång på plats efter plats. Det var alltid väldigt bra. Och jag stod mer och mer chockad. Tack. När du säger framgång, att du menar att människor kom till tro och blev frälsta och helade och befriade, eller vad mera detaljerat hände? Ja, Ungern är lite olika öppet beroende på var det är. Budapest är ju en stor stad, en huvudstad. Där är det alltid tuffare. Sen kommer man ut på landsbygden i Östeuropa och där kan man nästan göra lite vad som helst. Men jag såg ändå när vi använde det här konceptet genom att vi var på torgen eller parkerna, det drog alltid mycket folk. Du fick alltid folks uppmärksamhet genom att det här är lite nytt, det är lite fräscht, det är lite spännande, det är kreativt. Och han i Madrid brukar ta den här illustrationen om den brinnande busken. Att när Moses såg den brinnande busken, då närmade han sig. Och då fick han höra Herrens röst. Just det. Så först måste man få uppmärksamhet. Först måste man få tag på människors hjärtan. Och sen kan man tala till dem. Och det är just Europa och speciellt yngre människor. Det är nästan hur öppet som helst. Fortfarande. Och det har varit som en skördetröska verkligen. Det här konceptet då med illustrationer och drama. Vi har skrivit nästan 50 olika. Tack. Är det liksom som en liten predikan då i det här dramat, så de får evangeliet i bild och som en teater, eller? Ja, ofta, de är ju väldigt enkla, de flesta dramarna vi har väldigt enkla. Uh-huh. Vi bär ofta med oss dem utan... Kan du beskriva en utav de här dramerna och hur det går till? Ja. Så vi har gjort, jag tror vi har gjort 50, kanske 60 olika. Men nu, med den erfarenhet vi har, sett vad som är bra och mindre bra, så rör vi oss mest med kanske 5-6 stycken bara. Som vi märker att wow, de här fungerar. Det här är explosivt. Det här har alltid framgång.
Och så en som jag har skrivit själv, för de flesta har jag stulit. Ja, men det är bra. Från Madrid eller från internet eller andra man har sett. Ja. Men en som är jag tror min favorit, den kallar vi för World History. Ja. Världshistorien. Mm. Och då har vi har en palm. Ja. Och så brukar vi ha en gorilla. En riktig gorilla direkt och så en person i en gorilla direkt och så har vi en människa som är kedjad. Med riktigt stora kedjor, plastkedjor då, men det ser verkligen äkta ut. Ja, de är bra. Och sen bara berättar jag att vi tror att Gud först skapade naturen, palmerna, blommorna. Ja, det har vi någon bild på det där. Gorillan kedjan. Ja, jättebra bild. Ja. Och det här är från hjärtat av Budapest. Det här är Centraltorget. Ja. Och det här håller vi på att förbereda. Det är jag som är gorillan den här gången. Mm. Och Attila, han... den kedjade mannen där. Är det pantomim eller jag menar när man inte säger någonting? Ja, vi har både och. Ni har både och. Ja, vi har både och. Men just det här då, det talar jag till att vi bara tar det med enkla att först skapades naturen. Sen efter det skapades djurvärlden, gorillorna, kängurorna, elefanterna, girafferna, men sen så skapades något helt annat. Sen skapades en varelse som skulle ha kontakt med Gud. Och sen går vi mot kedjorna. Alltså, men någonting hände med den här varelsen. För Gud gav människan frihet. Men människan började missbruka sin frihet. Vände sig bort från Gud. Och så hamnade i det här problemet. Separationen från Gud. Det onda som kom in i världen och band människan. Men. Och sen vände man mot de goda nyheterna. Det slutar inte där. För Gud hade en plan. När han såg vad som hände så kom han ner. Han gick till korset. Han tog hand om människans problem. Och då tar jag av... vi tar av kedjan och sätter den på den personen som formar korset. Tänk när Jesus säger det är fullbordat. Nu är det på mig. Nu är alla välkomna. Nu är vägen till himlen öppen. Berättar du det här då under tiden det sker? Eller? Ja. Ja. Så alla drama är ungefär 5 minuter. Ja. För det har jag lärt mig att 5 minuter är ganska bra. Alla lyssnar uppmärksamt i 5 minuter. Du har ofta 5 minuter på dig. Ja. Och då blir det här plattformen. Och sen direkt efter dramat, då är det alltid någon i teamet som delar sitt vittnesbörd. Ja. Det är väldigt fräscht. Först har du ett drama. Där har du doktriner, där har du frälsningsbudskapet. Och sen någon som har upplevt. Så här gick det till för mig. Ja. Och sen vi försöker alltid sätta oss ner. Vi såg en bild här förut med några som satt där på den där. Är det sådana som sitter och lyssnar eller vilka är det där? Ja, det här är en favoritbild. Ja. Här har vi alltså gått, vi går ofta till parkerna. Ja. Och där sitter ju ungdomarna. Det är ett klimat i Ungern och Östeuropa eller södra Europa. Folk är ute, folk flanerar, folk sitter i parkerna, gräset är torrt. Mm. Och då här har vi gått till en skolklass som efter skolan har gått dit. Ja. Och vi går till dem och vi frågar dem, vi vill gärna spela ett kort drama för er. Ja. Och 9 av 10 gånger så får du göra det. Och så har vi då, det som vi har här, det är det här världshistorien. Ja. Du har palmen, du har gorillan. Ja. Och så är det en ung tjej, hon heter Dori, hon talar till dramat. Mm. Och det är bra, hon är lite grann i deras egen ålder. Hon presenterar, där är vi på, det här är på Buddha-sidan, Budapest. Ja, det är två städer egentligen. Ja. Det här är på Buddha-sidan. Och där hade vi en amerikansk team som var där och körde en ballett faktiskt. Mm. Som hette då Den förlorade sonen. Så nu är det Den förlorade sonen som har kraschat här. Och där drog vi nästan 150-160. Så det är bara som var på väg, folk som är på väg någonstans som stannar till där. Mm. Och det där då? Ja, där är vi i parken igen. Där har vi spelar vi för nunnor. Oj då. Ja. Vad sa de då? De... Lyssna. Ja, de var väldigt... jag tror nog att de var born again. De var nog frälsta. Ja. De var härliga att kommunicera med. Mm. Och det är ett annat drama där vi kör. Ja. Det här var förra året. Ja. Det är också världshistorien drama. Det spelar vi för. De är 10 stycken seniorer. De var nog nästan 80 år i snitt. De här människorna. Det var kanske det bästa som hände för mig förra året. Vi bad, jag tror, med alla dem.
alla eller nästan alla till frälsning efteråt. Fantastiskt. Ja. Och där är vi också tillbaka på huvudtorget. Det är med ett amerikanskt team och du ser hur det drar skarorna när man kör något kreativt. Lite musik, någon illustration. Det är fortfarande i Östeuropa att du kan dra stora skar mitt på dagen. Suveränt. Där i östra Ungern. Och där har vi också, det var en skolklass som var på besök som satt där på torget. Och då gick vi till dem och sa att nu vill vi göra någonting spännande för er. och jag vet att han som talade till det här dramat, han hade också en väldigt stark profetisk gåva. Och han profeterade över, jag tror, 10 stycken ungdomar. En efter en efter vi hade spelat dramat där. Så de fick sig en dos från himmelen som de inte hade väntat. Det är den första bilden. Det är första gången vi är ute i Ungern. Och då spelar vi då det som vi kallar den kraschade människan. Hur människan, jag berättade, jag står med kepsen här, den röda. Hur människan var tänkt för något fantastiskt. Att vara lycklig, att ha relationer med andra människor. Att upptäcka den spännande världen som Gud har skapat. Men så händer någonting. Människan går bort från Gud och kraschar. Och det är därför de ligger så med varningstriangeln där. Men så vänder jag alltid på det. Det slutar inte där. Nej. Utan Gud hade en lösning och då formar jag korset. Ja. Och då ligger de som ligger på marken. Då sträcker de sig mot korset. Ja. Och så det visar att jag måste göra någonting. Jag måste respondera. Jag måste säga ja till det som Jesus gjorde för mig. Och då reser jag upp dem. En efter en som sträcker sig. Och så någon av dem brukar få dela sitt personliga. Fantastiskt. Det är en tanke som kommer, du får strax säga något om den här bilden, men det som poppar upp inom mig nu, hur får du ekonomi till det här? Vad lever du på? Ja, de senaste 15 åren eller 14 åren så har jag kommit till Sverige i perioder och kört taxi. Okej. Okay. Det är en av de få jobben som man kan komma och gå som man vill. Så det har varit, jag har varit en månad i Sverige ibland och sen är jag 3 månader nere. Ja. 2 månader i Sverige, ett halvår nere. Ja. Så beroende på situationen. Så du finansierar dig själv då på det sättet? Ja, jag har haft ett par som har skickat lite pengar emellanåt. Ja. Men den största delen har jag själv stått för. Ja. Men det innebär att du måste ju ha en lägenhet i Budapest också, eller? Ja, jag bor på Buddhasidan. Ja. Och där har vi all rekvisita. Det ser ut som en filmstudio nästan. Tänk, bor du där också eller? Ja, jag bor i samma, på samma plats. Okej. Okay. Ja, den här bilden nu då, vad var det? Det var palmen också ser jag där, va? Ja, det är lite samma. Det ser en lite mindre grupp. För vi går gärna till både 100 stycken och 2 stycken. Ofta är 2, 3, 4 bättre för du får en helt annan kommunikation efteråt. Just det. Kommer det upp några frågor och så här då, eller? Jätteofta. Ja. Jätteofta. Speciellt efter det personliga vittnesbördet. Ja. Då märker man hur folk lyssnar. De vill höra det personliga från dig. Vad du har upplevt. Ja. Det drama är starkt, men det personliga är verkligen... man behöver, jag säger till alla i mitt team att ha ditt personliga vittnesbörd berett. Och det ska ta 3 minuter. Inte mer. Nej. Och det märker vi. Det är ett väldigt bra koncept det här. Drama, vittnesbörd och sen vill ni säga ja. Vad är det som, är det något som hindrar er att ta steget själva idag? Och ofta igen och igen ser vi hur människor gråter. Människor, ibland släpper de mig inte med blicken på en halvtimme. Det är väldigt hunger där nere. Ja. Suveränt. Vad var det där då? Där var vi inbjudna till det är ett hus som baptisterna har. Mm-hmm. Och de kommer dit och duschar människor. De kommer dit få lite matlådor. Ja. Så det är de som är lite grann i utkanten så att säga av samhället. Ja. Men de var härliga att spela för. Oftast går vi mot ungdomar. För jag märker att de är de mest öppna och de är framtiden. Ja. Men vi även emellanåt går på olika inbjudningar vi får. Och... Fantastiskt. Och det där då? Ja, underbar bild på ett ungerskt ungt par som har just fått en traktat. Som vi har alltid någonting att ge människor efteråt. Och här sitter de tillsammans och läser den här traktaten. En frälsningstraktat såklart då. Och jag gillar den här bilden.
ungdomar i Europa, de vet nästan ingenting, men de är öppna och vi måste gå till dem. Och de kommer att säga ja. Fantastiskt. Ni får se många ungdomar bli frälsta, komma att tro på Jesus i det här arbetet. Nästan så många du vill. Tänk vad. Ja. Det är otroligt. Tror du att det här med coronan och så här är någon fingervisning ifrån Gud att vi ska gå ut mera istället för att stänga in oss i våra kyrkor? Ja, vad menar du? Jag tänker så här att det är ju få som jobbar på det här sättet i Sverige. Utan vi har våra möten och kanske vi sätter ut en annons. Välkommen till vår kyrka klockan 11 på söndag. Och kommer de inte, sorry. Men vi gör inte så mycket mera för att gå ut till människorna där de är och presentera evangeliet där. Men nu har vi ju tvingats stänga igen våra kyrkor. Och jag tänker, det bara slår mig rent spontant här att kanske Gud vill tala till oss om att inte haka upp så mycket på lokalen i kyrkan. Vad känner du det? Ja, jag är väl av den skolan att jag med de 30 års erfarenhet jag har ändå av att gjort såna här saker nästan varje dag, så ser jag att olika strategier fungerar olika bra. Ja. I olika städer, olika länder, olika områden på jorden. Och det vi gör fungerar väldigt, väldigt bra i Östeuropa. Det skulle säkert fungera väldigt bra här också. Och sen tror jag väl att precis på samma sätt som vi kan ha det väldigt fräscht i kyrkan professionellt och ofta investera mycket pengar i det, så på samma sätt bör det vara utåtriktat. Det behöver investeras både tid och pengar och professionellt, göra saker proffsigt ute där för att kunna nå in på skolorna, nå in på ungdomsgårdarna, nå in på fängelserna, nå människor där ute. De kommer aldrig komma till oss. Det var det jag tänkte på, för att även när du var i Sverige så jobbar du ju utåtriktat så att säga med de program som ni hade då, som ändå fungerade på den tiden. Och jag vet inte, kanske Gud har nya metoder idag, men på ett eller annat sätt så känns det ju som att vi blir tvungna att nå ut på ett annat sätt än vad vi gör idag. Jag har lärt mig att människor kommer inte till oss. Nej. Och det är därför Jesus igen och igen sa att gå ut i hela världen. Det återkommer hela tiden. Det står aldrig bjud in dem. Utan det är sin tid när vi laddar. Men vi måste gå till dem och vi måste gå till dem på ett sätt som fungerar. Vi måste vara så pass intresserade av att vinna människor att vi sträcker oss efter Gud. Och vad är strategin? Vad är blueprinten? Hur kan vi vara effektiva? Men förra, inte den här julen, men förra julen, då körde vi i Nordstan. Och då hade vi ett par draman i Nordstan, i femman. Ja. Och det ena då, när den personen som låg på marken, jag tror att vi hade säkert 100 stycken runt oss på en halv minut. Tänk. Behövde ni tillstånd för det, eller var det bara att köra på där? Ja, vi hade scenen också, och där hade vi tillstånd. Men vi körde också en spontan mitt på gatan där inne i femman. Och det var fantastiskt. Och det funkar. Ja, det var verkligen. Ja. Och att se att wow, i Sverige. Okej, nu är det väldigt många från andra länder i femman och i Nordstan. Men även svenskar stannade. Även svenskar, när det händer något spektakulärt, då får du uppmärksamheten. Just det. Vi behöver få uppmärksamheten av människorna här. Jag vet redan, William Booth gjorde ju det i London på sin tid. Han lät sig dras runt i en likvagn runt hela staden, i en kista. Och så rätt som det var så reste han sig upp ur kistan och ställde sig och predika evangelium. Men det fångade folk på den tiden.
Och det kanske är så att man behöver använda olika metoder för olika tider för att fånga människor. Men sen är det väl så här att oavsett vilka metoder man använder sig av så är det väl ändå någonting mer som måste till för att verkligen ska nå fram. Jag menar, det är inte bara att ställa sig upp och läsa ett föredrag, menar jag, eller dra en story utan till, utan det är väl hjärtat också som verkligen måste vara med, så att människor känner att den här personen har upplevt det här personligen. Mm. Ja, och det är ju så att alltid innan vi går ut så är det ju en tid när man får, jag brukar säga att jag ställer in mitt hjärta. Det får jag alltid göra. Därför att hjärtat kan sticka iväg på lite olika saker. Men det är ganska lätt ändå att ställa in sitt hjärta och för att få Guds hjärta. På, och verkligen på något sätt meditera ur de här sanningarna innan man går ut om himmel och helvete. Att den människan jag möter nu, det är en evighetsvarelse. Att man välkomnar den helige ande att göra det han vill. Och jag försöker också vara totalt öppen. Även om vi har den här rekvisiten och det här programmet så säger jag alltid till Gud att jag är 100% öppen om du vill göra det på ett annat sätt. Och ibland märker jag också att Gud vill komma på lite annorlunda vägar. Men det är inget fel att ha ett program. Det är inget fel att ha en struktur. Men man måste ha en öppenhet också. Ja. Det jag kan tänka mig är ju att många kristna då känner sig lite osäkra och kanske rädda. Tänk om vi får uppleva motstånd där folk blir arga och kanske handgripliga till och med. Har ni upplevt det någon gång? Ja. Jag upplever nog att med troende människor att de flesta är väldigt, väldigt bra. De flesta är godhjärtade. De flesta vill vara med och vinna världen. Vad jag har sett är att de vet inte riktigt hur. Hur ska jag göra det? Hur ska jag börja? Vad ska jag säga? Och därför är de här redskapen sån hjälp. Jag har ungdomar med mig som säger att jag är så glad för de drama vi har. För jag vet inte vad jag ska säga annars. Nej. Utan det blir som en hjälp. Det blir som en krycka. Bara att komma igång. Att sätta igång. Att bryta lite is med människor. Det är nästan som att ha en hund eller som att ha en barnvagn. Det hjälper dig att sätta igång. För att komma med ingenting, det är svårt. För man ser ju ibland en del då som står kanske med ett plakat på magen och så ställer de sig i ett hörn någonstans i Nordstan eller vad det nu är och bara predika rätt ut. Mm. Men det verkar inte som att det drar folk utan det blir som ett slag i luften, i alla fall som jag upplever det. Men vad säger du om det? Ja, jag har sett många olika varianter. Ja. Och jag har väl gjort alla misstagen själv också. Ja. Sen lär man sig, varje gång man gör någonting så lär man sig. Ja. Det är som att man ställer in siktet bättre och bättre. Ja. Och jag märker att det måste vara lite attraktivt. Det måste vara lite roligt. Det är som när man fiskar. Det betet måste vara lite attraktivt för fisken. Annars så simmar den åt andra hållet. Mm. Och det är precis samma. Det är ett budskap. Och man måste på något sätt vinna uppmärksamheten. Ja. Du måste vinna hjärtat hos en människa innan du kan vinna själen. Mm. Och men jag är väldigt glad själv för det är en sån hjälp alltså att koppla med grupper av människor. Som det såg de stora grupperna på 20, 30, 40 stycken. Ja. Och de ger dig ofta 5 minuter om du har något kul. Ja. Och det är ett tillfälle att tala till en hel skolklass. 2 skolklasser ibland. Och bara berätta kristallklart vad det handlar om och vad de behöver göra. Fantastiskt det. När ni är ute så här då och människor blir frälsta. Vad händer sen med dem? Kommer de med i någon församling eller? Ja, det här är ju den stora frågan. Ja. Som de bästa har brottats med i alla år. Ja. Och
Något som har gjort det väldigt lätt för oss, det är ju sociala medier. Att när vi ber med människor och när vi ser att de är seriösa. Och det kan man känna ibland, man kan både se det och känna det. Då kopplar vi ihop med dem. Och då gör vi ofta så att vi byter Facebook med dem. Och för det är inte många som vill ge telefonnumret. Men nästan alla vill ge deras Facebook-kontakt. För det kan de ta bort det när de vill. Men det gör de inte, märker jag. Utan de gillar att ha lite kontakt. Vi bjuder in dem till, om det är till en kaffe eller om det är till någon hemgrupp. Mm. Om det är olika. Men det bästa är ofta att ha och träffas lite grann på tu man hand. Någon picknick, någon grillkväll. Bara för att skapa en djupare kontakt. Att ta dem till församlingen direkt, det gör jag inte längre. Det är ofta too much. Det blir det. Det är ett senare steg och det är ett steg som kommer. Ja. Utan det är relationer som är det viktiga. Ja. För de är så nya, de är så färska att de behöver lära känna dig. Mm. Få förtroende liksom för dig. Du har lite rekvisita här med dig också. Mm. Vad är det för någonting? Ja, jag ska visa den här först. För det är en av våra, den nya favoriten. Okej. Och när vi inte kör drama, då kör vi ofta den här. Den heter alltså Hell. Det är Ungerns Red Bull. Det är en energidryck. Billig, kostar bara en femma. Och då köper vi 30, 40, 50. Och så har vi på stora serveringsbrickor. Så går vi ut i parkerna. Och så säger vi till ungdomarna att vi har gratis. Och alla gillar den här, för den är känd. Det är en av Ungerns bäst fungerande företag. Den producerar 7 miljoner varje dag. Och så alla gillar den. Den är ganska god. Och ungdomar och gratis, det går bra ihop. Och vi säger att vi bjuder på gratis energidrycker idag. Men det kostar dig dina tankar. Och då bollar vi över till dem. Att, vad tror du? Is there a hell? Is there also a heaven? Vad händer med människan när det är slut? Vad händer med dig? Vad tror du? Och jag har varit chockad, Ove. Jag måste säga det, när jag har sett hur människor, nästan alla, så totalt öppnar upp sig. Vad de tror, vad de tänker om efterlivet, vad som kommer att hända, att människor har en själ. Och nästan alla tror att ja, det finns en himmel, men det finns också ett helvete. Men jag går förmodligen till himmelen, för jag är ju en god person. Det är nästan alltid där det landar. Och så låter man dem prata lite först. Och sen ger man dem evangelium. Vad Bibeln säger, att man måste bli född på nytt. Ja, precis. Att det handlar om ett beslut. Det handlar om att jag kan inte balansera mina goda och onda gärningar och hoppas på det bästa. Utan som Jesus sa, du måste bli född på nytt. Du måste personligen komma till Jesus själv. Och den här jag är så glad över den här. Varenda gång vi har kört den här har det varit 10 poäng. Suveränt. Ja. Så har du en docka här med dig också? Ja, dockan. Ja. Den använder vi oss också av. Ja. Och vi har olika storlekar. Vi har en stor som vi brukar ha då, som jag har i Ungern nu. Men det här är den här har jag i väskan. Ja. Alltid har jag den här i väskan. Och den ryska klassiska dockan. Matrioskan. Ja. Men vi använder den och förklarar för människor människans inre värld. Ja. Och då förklarar vi att det här är människans yttre. Mm. Ögon, hår, näsa, mun, armar. Men människan har också en inre värld. Och människans inre består både av ont och gott. Problemet är att de flesta människor tror att man kan balansera det här. Att om jag bara ser till att min goda sida, min kärleksfulla sida, att den är större och bättre än de andra, det onda, så kommer jag förmodligen en dag att lyckas, att möta en öppen himmel. Men det är inte vad Bibeln säger. Bibeln säger att Gud såklart älskar det goda som människan gör, men problemet är när vi har missbrukat vår fria vilja, när vi har ljugit, stulit, när vi har tänkt orena tankar, för det kommer in mellan Gud och människa och måste tas bort. Det måste försvinna. Och vägen är korset. Gud gjorde någonting. Han kom ner och tog hand om skräpet så att människan skulle kunna bli förlåten.
kunna bli rentvättad, kunna komma in i rätt relation med Gud. Så den är jättebra, verkligen. Mm. För det här ser jag i, både i Sverige och i Östeuropa, att 95% av dem vi möter, de tror att är jag bara godare än jag är ond. Nej. Har jag bara mer på mitt pluskonto än på mitt minuskonto, så kommer jag en dag att lyckas och ta mig in. Så det är så bra att bara pinpointa detta. Det där var ju en fantastisk predikan. Och enkelt att åskådliggöra evangeliet i ett nötskal, brukar vi säga. Men här är ju evangeliet i en docka. Suveränt. Fantastiskt kul att ha dig här, Peter. Vi ska fortsätta lite längre fram. Du blir kvar här ända till slutet. Men jag ser här att klockan 21.30 så har vi en god vän till mig som heter Christopher Alam, som bor i USA, som ska berätta lite grann vad Gud har gjort i hans liv och ute på missionsfälten som han arbetar på i Afrika och runt om i världen. Och innan Christopher kommer in så ska vi också lyssna på en sång till här. Varsågoda. Ja, då tror jag vi har Christopher Alam med oss här på en länk från USA. Lancaster. Hallå Christopher, vad fint att se dig. Välkommen till programmet. Ja, tack så mycket. Det var länge sedan av det. Ja, det var ett tag sedan. Det var några år sedan. Och det var många år sedan vi träffades en gång. Det är väl i alla fall 40 år sedan, tror jag. Vi träffades på Öckerö när du var där och hade möten. Och vi var ute och evangeliserade och knackade dörr och inbjöd till mötena. Kommer du ihåg det? Nej, det var innan dess faktiskt, när du var pastor på Hörna. Ja, men vi hade möten på Hörna också. Vi hade möten, ja, jag var pastor i Philadelphia, och så hade vi möten på Hörna i Betel också. Just det. Ja, det stämmer. Ja. Vad gör du nu för tiden? Du har nyss varit i Afrika, vet jag, haft möten. Jag har nyss varit i Afrika, i Tanzania. Vi hade två kampanjer och nu är jag hemma och mitt team är på vägen i Tanzania igen och förbereda ytterligare två kampanjer i mars. Ja, fantastiskt. Kan du berätta lite grann om de kampanjerna som du hade nu senast? Vad Gud gjorde och vad som hände? Ja, vi var alltså det. Tanzania är så stor och det är liksom olika väderleksförhållanden i olika delar av landet. Och så det regnade ju på många ställen. Så vi ville till en plats där det var mindre regn, alltså det var ingen regn alls. Och det var lite kustande, det muslimområdet. Så vi var i två mindre städer som var... Den ena var 99% muslim, den andra var mellan 80% muslims, och muslimska ledarskapet, alltså de var inte alls glada att vi skulle dit, så de rev ju ner och så varnat folk från att komma till. Men det kom massa folk ändå, jättemycket folk då, och folk blev frälsta, jättemycket befrielse, starka befrielse från onda andar. Sen var det döva som fick hörsel på huvudet, det var det blinda och de på gick. Det var absolut under och mirakler som hände, som drog människor dit. Mm. Fantastiskt. Jag tycker det är fantastiskt att du predikar ett fullt och helt evangelium. Och att det här med under är ett naturligt inslag i mötena och i evangeliet. Och att det är också någonting som får människor både att komma till mötena och bli överbevisade om att Jesus är verklig. Mm-hmm. Ja, det är ju alltså, om man läser Nya Testamentet, om man läser evangelierna och apostlagärningarna, då är det ju en självklarhet att mirakler
är en viktig del av evangeliet. Man kan säga att det är Guds visitkort. Och det är väldigt viktigt att Guds ord predikas med åtföljande tecken under det. Det är som drar människorna till honom. Ja. Och Gud använder sådana saker för att överbevisa människor. Ja. Amen. Men nu är det ju fantastiskt att se det här, men det har ju inte alltid varit en dans på rosor för dig, utan du blev ju frälst en gång i Pakistan och fick lida för din tro också. Kan du berätta om hur det gick till? Alltså när jag var i officer i armén och det var väldigt tufft när jag blev frälst. Jag fick sitta på ett sånt psykiatriskt anstalt som drevs av militären. Och sen satt jag i fängelse. Alltså jag började predika evangeliet och så blev jag arresterad för att jag förkunnade evangeliet på gatorna och fick sitta i nästan ett helt år, lite mindre än ett år. Och sen när jag kom ut från fängelsen så hotade de mig att de skulle döda mig om inte jag skulle bli avrättad om inte jag gick tillbaka till islam. Och så vägrade jag att gå tillbaka till islam. Sen fick jag fly från landet på grund av hotet mot mig och till sist hamnade jag i Sverige. Jag var i Afghanistan, Holland, Turkiet, Belgien och så vidare. Så hamnade jag i Sverige. Och jag gick på skolan i Holstebrunn. Det där vi träffades. Det fanns en elev där från Kenya, Jimmy Kemani, som du kände. Och du var där och hälsade på Jimmy Kemani och det sättet mötte jag dig första gången. Så det var. Jag kom ju till Sverige som flykting 1978. Ja, fantastiskt vad Gud har gjort. Och sen har du varit ut, du var ju bibellärare först på Livets Ord i Uppsala några år, va? Jag hjälpte Ulf lägga grunden och grunda Livets Ord. Jag var lärare där för under 4 år. 1983 till 87. Och sen flyttade du till USA, va? Jag flyttade till USA 1993. Flyttade vi till USA. Ja. Ja. Och sen dess har du regelbundet rest över världen och haft stora kampanjer runt om. Ja, vi har just nu har vi alltså i början hade vi 10 kampanjer i Afrika varje år och det körde vi säkert 30 år alltså. Och planterade massvis med församlingar. Och sen trappade vi ner, alltså det var lite roligt när jag fyllde 60 och så brittade till mig. Det blir inte en det i kroppen. Jag tyckte att du ska trappa ner lite grann. Då sa jag okej, jag har 10-9 kampanjer. Så hon tyckte att nej, du borde trappa ner lite till. Så då lovade jag henne att jag ska trappa ner i 8 kampanjer. Och det gjorde jag. Men samtidigt öppnades en dörr i Indien till ett land som är stort sett stängt i Asien. Och så har jag varit där 4 kampanjer varje år. Nu har jag 12. Jag säger jag trappar ner från 10-12 kampanjer varje år och där också vi ska starta en, vi har en planteringsbibelskola i Afrika och vi ska ha en likadan i Asien och där också. Ja, så det var ett fantastiskt och väldigt givande program. Fantastiskt det. Ja, vi kanske inte ska tala så mycket om Asien, men det är väl i Afrika som du har haft dina största kampanjer, va? Ja, det stämmer. Det stämmer. Hur mycket folk har du haft som mest på mötena där? Jag vet inte, bror. Och titta, kanske där är en bild från en kampanj. Ja, den här bilden är från Asien och ni ser det är jättemycket folk där. Jag är inte så bra på att ge siffror, för den enda bokföringen av kärlar
är ju himlen. Ja. Och så jag menar, jag är rädd för att överdriva, säga mycket eller för lite. Men så är det. Och det här är från Mozambik. Det här är från Mozambik och det är en stad med helt onöd. 40% muslimsk. Och där är det också muslimska jättemycket folk. Så jag försöker att satsa på platser dit ingen annan går och har kampanjer. Ja. Och det finns ju mycket som behöver höra. Men jag går till mindre städer också. Jag menar, jag har dragit en gräns med minst 20 000 i stan. Så jag säger så här. Evangelisterna skulle säga, ja men 15 000, 17 000 människor blir för mycket. Och då, jag förstår vad de menar. Men om de är på ett onådd ort med bara 20 000 eller någonting, och jag lyckas att få 15, 16 000 av dessa på ett möte, då tycker jag att det är bra. Så man måste bli relativt till det. Och det är väldigt viktigt att man inte jagar siffror hela tiden. Det handlar om människor som ger sig för. Absolut, amen. Ja, jag tror att det där är en frestelse att liksom försöka skryta med siffror och så här. Men det är precis som du så sant säger, att Gud noterar i himlen varje själ. Amen. Amen. Och vi måste komma ihåg, skriften säger att det finns stor jubel i himlen när en människa blir frälst. Amen. Det är sant. Amen. Väldigt viktigt. Amen. Du har ju också sett många fantastiska under. Jag har ju sett en del filmer som du har lagt ut när människor har blivit spektakulöst helade. Skulle du kunna berätta någonting av dina starkaste upplevelser på det området? Jag kan säga ett av de starkaste under, det allra starkaste under jag någonsin sett, var i Polen faktiskt, ett katolskt land. Och jag predikade i en polsk federal i en stad som heter Piwa i Polen. Och där var en kvinna, en gång fullsatt, det var säkert 8000 på möte, det var en fullpackad katedral. Och då var en kvinna där som hade ett barn som var, jag tror det var 9 år gammal, lilla flicka. Och hon var fast lyser i en sån fosterställning. Hennes fingrar var krokiga, alltså hennes käkbenet var så här, tungan hängde, ögonen var i kors. Alltså hon var totalt fullständigt handikappad i hjärnskakan. Jag kan säga så, jag vet inte om dig, men jag har inte tro på sådana saker. Jag menar, vi har ju inte tro, men jag tror inte det är någon som har så stark tro för sådana saker. Och de största under i mina möten ser, alltså har sett när jag personligen är inte inblandad på den flickan. Som ni ser på skärmen, som har ett fullständigt lam. De största under har sett när jag har personligen inte varit inblandad, utan det var Jesus. Så vad hände var att Guds ande kom över den här katolska kvinnan, och hon bara kände, alltså jag var på plattformen, det var ett barn för folket, och hon bara släppte ner barnet, och jag hade tid i det, så de såg detta med egna ögon, de såg hur hennes benkuter började knaka, hennes fingrarna räckte till, armar och ben, käkben, tungan gick ur, och ögonen som var i kors, och blev alltså helt okej, så stod hon upp och började gå. Det var helt fantastiskt. Och alltså det var så starkt när jag såg detta. Jag trodde att jag skulle dö, för att jag kom ihåg att jag hade läst någonstans att ingen människa kan få till Gud och leva. Så jag trodde att jag skulle dö. Och då sa Herren till mig, då har jag inte sagt någonting alls. Och då plötsligt kom föräldrar. Men jag tror det var 60 pojkar allihopa, handikappade, alltså de var lama, och satte dem på plattformen, och alla dessa pojkar stod upp och började gå framför mina ögon. Ingen av dem, ingen bad för dem, utan de började gå. Och sen, alltså det skedde mirakler
alltså över hela lokalen, kedjemiraklet. Så det var en gammal präst där, och han hade med för ett möte varje år, varje sommar hade ett möte och sånt. Så när jag var tillbaka nästa år, då tog han sidan. Han sa, jag ska berätta en sak, Kristoffer. Du var här i Fittin. Han sa, för 3 månader efteråt, varenda dag stod det en rad med människor utanför, med bostad, med klippor, rullstolar och med, så visade han ett rum med klippor, rullstolar och ryggstöd och allt som man har sådana att hålla rätt på. Ja, korsetter och sådana saker. Fantastiska. Och jag säger så här, va, det betyder inte att jag kan skriva en bok om detta och lära folk hur man kan göra sånt. För det finns vissa saker som bara Gud gör. När vi säger Jesus Kristus och lyfter fram Jesus Kristus och han som korsfäst, då kommer Gud samtidigt och gör sådana fantastiska saker. Även om vi inte förstår hela liksom, mekaniken bakom det, att vi har samma, att Herren bekräftar sitt evangelium med tecken. Och att Gud har... För det mesta det handlar ju om Guds barmhärtighet och omsorg mot människor som lider. Upplever du när du predikar helande och predikar och säger Jesus vill bota sjuka, att det är någonting som skapar tro i människor, att det verkligen kommer att ske också? Intressanta ord är att jag predikar ytterst lite om helande. Nej. Jag predikar om korset, för att i korset finns det lösning för synden och sjukdomar och all djävulens värld. Alltså lösningen till allting finns på korset. Okay. Och när vi upphöjer Jesu kors och hans blod, då kommer Guds ande. För en sak som den helige ande, han sa att när den helige ande kommer, han ska förhärliga mig. Den helige ande kommer att förhärliga Jesus. Så när vi lyfter fram Jesus Kristus och honom som korsfäst, då kommer Gud alltid. Så jag försöker att undvika, liksom när jag predikar så här, att gå in i teologi och helande och sådana saker. Utan var Jesus och hans kors och priset han betalade för att få vara. Amen. Underbart att höra. Det är det evangeliet vi behöver, både i Afrika och i Sverige, och som vi tror på. Amen. Så fantastiskt roligt att du ville vara med oss här och berätta om det här, Kristoffer. Men innan vi skiljs åt så har jag en sak som ligger på mitt hjärta. Och det är en god vän som heter Margareta som är sjuk i cancer. Och både du och jag, vi tror på Guds ord och vi tror på det ord som säger att vad 2 eller 3 kommer överens om och be om ska vederfaras dem. Skulle inte du kunna ta med oss i bön här och speciellt lyfta fram nu upp Margareta, att Gud får röra vid henne? Amen. Jag har 2 andra vänner, Ove, som kämpar för sina liv, predikanter, med cancer. Och det verkar vara som att de sista månaderna har varit en sån fruktansvärd attack på Guds folk. Och det är inte bara covid, inte bara covid-19. Nej. Utan andra sjukdomar också, massa cancer och sånt. Och så en sak som jag gör med Britta varje kväll innan vi lägger oss, vi tar nattvard och vi bara får påminna oss om vad Herren har gjort för oss på Golgotas kors, så ber vi för våra vänner. Och det är det enda sättet att möta de här sakerna face to face, är att är med Guds ord och med bön och Guds ande och stå på det som Jesus har på Golgotas kors. Amen. Så nu ber vi, Fader i Jesu namn. Fader, vill lyfta fram Margaretas mother som är sjuk med cancer. Jag också lyfter fram mina vänner Bengt och Anders fader som kämpar för sina liv. Vi tackar dig, Jesus, att det priset som du betalade för oss på Golgotas kors, att du var både själv
alla våra sjukdomar och våra synder, det håller än idag. Vi tackar dig att ditt ord är sant, Herre, att du har verkligen burit bort våra sjukdomar och att genom dina sår är vi helade. Det är du som har deklarerat och proklamerat detta, att vi är helade genom, att vi är helade genom dina sår. Och nu, Fader, du, vi lyfter fram Margareta inför ditt ansikte och också mina vänner från Lysbäck. Vi ber, Fader, att du vidrör dem med din heligandes kraft. Att du gör ditt verk in i deras fysiska kropp, Herre. För du har sagt att om den samma ande som väckte Jesus upp från de döda bor i oss, så ska han med hast ge styrka åt våra dödliga kroppar. Och Herre, vi vet att våra kroppar är dödliga, men Jesus, när det är dags för oss att flytta hem, det ska vara på dina villkor, i din tid och inte genom sjukdom och elände och genom djävulens verk. Fader, vi tackar dig för våra syskon. Vi tackar dig att de är dyrbara och att deras liv är dyrbara inför dig. Fader, så jag ber om fullständig läkedom för dig. Och Satan, sjukdomens ande, vi förbannar dig i Jesu namn, i Jesu Kristi Nazarens namn. Vi kommer emot dig och befaller dig att du tar dina händer bort från dina syskon i Jesu namn. Fader, vi besviker dessa syskon med Jesu Kristi blod. Jesu Kristi blod över Margareta och Anders över Bengt. Fullständigt läkedom för dem i Jesu namn. Tackar dig, Fader. Ove och jag och våra vänner som tittar på oss, Fader, vi kommer överens om din nåd, om din godhet, din barmhärtighet och om dina löften som du har lovat oss i ditt ord, i Jesu namn, Jesu namn. Amen. Underbart, tack och lov. Nu tror vi att Jesus har hört bön. Och vi önskar dig all välsignelse. Herren ska vara med dig i ditt stora omfattande arbete och ge dig allt det du behöver, Kristoffer. Gud välsigne dig och hälsa Britta så jättemycket. Amen. Och hälsa jättemycket till Rangvi och Danove och resten av familjen och vännerna som är där hos dig. Tack. Och hoppas att vi får träffas snart. Det ska vi tro. Det skulle vara underbart. Verkligen. Om vi kunde ha några möten tillsammans kanske. Amen, det ska vi göra. Gud välsigna dig. Tack. Tack. Hej då. Hej. Tack. Ja, det var Kristoffer Alam, en god vän som har betytt mycket för mig. Jag har varit på hans bibelskolor och undervisat bland annat i Myanmar. Så var jag och undervisade för några år sedan i en bibelskola som Kristoffer har startat där nere. Och nu har vi några minuter kvar. Och du berättade här om de här fantastiska dockorna som har fått betyda så väldigt mycket i evangelisationen. Och det här har spritt sig till Sverige också, eller hur? Ja, det var så att när vi märkte hur bra den fungerade, då sa vi att men då massproducerar vi den. Så vi skickade lite skisser till Kina och sa att vi vill ha 1000 stycken. Och sen kom det en containerlast som vi... Och då var det med, istället för med gamla ryska mönstren, då hade vi hade norska flaggan, så hade vi även finska flaggan, alltså det var som en nationaldräkt. Och då sålde vi dem till på Vision Norge och på TV7 i Finland. Mm. Förklarar ni då hur konceptet fungerade med att hur man skulle visa det här? Ja, precis. Den var ju då i en papperskartong och så stod det lite grann hjälp då, genom att man kan vara lite personlig med den också. Just det. Så nu när jag är i Sverige så är mitt team, de är ute i, vi har ju ett team där nere och de har varit ute nästan varje dag. Mm. Jag har varit ett par månader i Sverige nu. Mm. Och de har bara kört den. Jag hörde, de har bara använt den. De har en lite större som de har, vi kallar den för Gospel Man.
Och de, jag hör sådana härliga rapporter att gång efter gång, dag efter dag, så hur de, det är så enkelt att berätta evangelium. Det är, människor gillar de här en docka, ett budskap, ett positivt budskap som slutar vid korset, som Kristoffer sa, och där finns alla lösningar. Ja. Underbart. Och nu planerar du med en riktigt stor docka också. Ja, det är ju så att vi vill hela tiden utveckla oss. Ja. Och vi planerar ju på att använda den på torgen. Och då vill vi ha en som är kanske naturlig storlek. Eller nästan naturlig storlek. Ja. Och kanske till och med bygga en scen på olika torg som vi har gjort ibland. Och så presentera dockan eller evangeliet där. Ja. Så det, vi vill hela tiden utveckla oss. Ja. Vi vill inte stå still, utan så fort man får en ny idé, så ska man, jag tror man ska gå på det och prova. Det är så man utvecklar. Mm. Så det. Kristoffer talar här om att be för sjuka. Är det något ni gör också, eller? Ja, det är. Jag är ju, tror på hela evangeliet. Ja. Att Jesus dog för. Han dog för alla sjukdomar. Han dog för alla sjukdomar och för alla synder. Ja. Och vi går ju mest mot ungdomar, och de är ju tyvärr ofta friska. Ja, just det. Precis. Men vi har bett, vi ber ofta för sjuka. Och igen och igen så ser vi hur Gud rör vid dem. Och jag själv, när jag blev frälst, då var jag var höjdhoppare. Jaha. Jag tränade till och med Patrik Sjöberg i Göteborg här. Om du vet vem det är. Det är inte dåligt. Om du vet vem Patrik Sjöberg är. Absolut, det vet alla. Som fortfarande har Europarekordet på 2.42. Mm. Genom att han var den bästa senioren i Sverige och jag var den bästa junioren. Vi tränade tillsammans i ett par år här i Slottsskogen. Ja. Men jag hade en skada i min ljumske. När, i den perioden jag blev frälst, ett halvår nästan hade jag. Jag var hos de bästa läkarna i Sverige och de kunde inte rätta till det. Men den kvällen när jag blev frälst, 91 då, då var det ett par som bad för mig på det här mötet. Och de bad inte ens för benet, utan bara la händerna på mig. Men när jag gick tillbaka till min stol, då kände jag att allt var borta. Och från den stunden var jag helt bra. Fantastiskt. Så det var en härlig start för mig att se, precis som Kristoffer sa, att evangelium fungerar. Mm. Jesus vill både ta bort synd och sjukdom. Just det. Och han vill göra det nu. Så det var så härligt att få den starten. Både mitt hjärta kände jag dagen efter, det är inte detsamma. Ja. Men även i min fysiska kropp, att Gud rör människor idag. Mm. Får jag säga det här också till dig som tittar nu, att du får skriva in ditt behov. Kanske du är sjuk och behöver ett helande, så kan du skriva på Vision Sveriges Facebook-sida, på chattfunktionen där, vad du behöver, så ska vi be trons bön för dig här i slutet på det här programmet, och tro att Gud ska göra någonting för dig också. Men Peter, jag tycker det är intressant det här att man behöver kanske inte fokusera alla gånger så oerhört vare sig på tekniken eller vad man ska säga och hur man ska bedja och ens nämna sjukdomen vid namn, utan att om man talar om korset och talar om Jesus och vänder sig till honom, så är han på något sätt där och gör det bara. Ja, precis. Fantastiskt. Jag instämmer. Ja, jag tycker att det är så befriande. För att ibland så tänker vi så här att vi måste komma på det. Vi måste hitta den här nyckeln som vi ska vrida om. De magiska orden som vi ska säga. Det rätta tonfallet. Den rätta metoden. Så kommer det att ske. Men det ligger ju inte där. Utan det är bara liksom att kasta sig i Jesu armar och säga: Jesus, gör det du ska göra. Så gör han det. Amen. Så fantastiskt roligt att höra att det finns människor som vill predika evangeliet och nå människor som inte har hört
evangeliet förut. Och det är ju precis det som egentligen är kärnan i Bibeln, att som Jesus säger, gå ut och gör alla folk till mina lärjungar. Och nu har ni hittat, tycker jag då, ett medel till att göra det här för dagens ungdomar och människor och låna deras öra. Precis som det står om Paulus när han kom till Aten, så gick han till upp till torget, till Areopagen, och så började han att prata om statyerna där och fångade människors öra och sa, nu jag ser en staty här. Precis. Som det står till en okänd gud. Och plötsligt liksom så hade han deras öra. Och det är något liknande som ni gör också. Använder en docka för att få människans öra för att predika. Nu när du kommer tillbaka då, när blir det? Ja, planerat att resa första veckan i april. Mm. Och jag är väldigt laddad efter några månader i Sverige. Ja. Vi har ett härligt team där nere. Ja. Och vi kommer säkert att köra på varje dag hela året nu. Ja. Jag ville säga någonting genom att Ungern har figurerat mycket i media. Ja. Väldigt mycket. Just det. Under ett par års tid, genom att Ungern och Polen har hållit en väldigt rak linje hur de vill handha sina länder. Mot Europa och mot EU och Bryssel så här. Och han som leder, men det är inte så många som vet, han som leder Ungern heter ju Viktor Orbán. Och han har en son. Han har flera barn, men hans yngste son är evangelist. Och han är, jag tror han är 27-28 år kanske. Han heter Gaspar. Och han har, vi har jobbat tillsammans flera gånger. Och en väldigt härlig ung man. Och igen och igen organiserade han ungdomsmöten med tusentals ungdomar. Det sista jag var på, jag uppskattade till 4 000 ungdomar. Hyrde de en sporthall, hade ett inbjudet band, jag tror de var från USA, som hade kommit. Och så predikade han, profeterade över människor. Så superstarkt. Gud har verkligen rest upp en ung man med ett namn och som säkert drar kanske i alla fall hälften av besökarna, bara hans namn. Men han är en gudsman och han har ett sånt hjärta för ungen och ungdomarna där. Och så en gång så var vi hade en bönekväll uppe på ett berg med parlamentet i bakgrunden. Och så vi bad hela kvällen och mot parlamentet, mot att Guds vilja skulle ske i Ungern. Att Gud skulle hjälpa ledarskapet att bygga Ungern efter Guds rikes vägar. Så vi tror att Gud kommer att välsigna tillbaka genom att de står så. De är inte perfekta såklart, men de står jämförelsevis sett väldigt starkt på Guds ord och på de bibliska principerna för hur man ska bygga ett land. Ja. Så det är väldigt spännande. Jag är övertygad om att Gud kommer med härliga saker i Ungern. Och som jag sa, Budapest har en församling som är, alltså, den är dubbelt så stor som Livets ord. Jag uppskattar kanske upp mot nästan 7000 varje gång de har möte. Och de är starka, det är ett fenomenalt kvalitet på deras möten. Och det är inga en timmars, utan det är 4, ibland 5 timmar. Wow. Ja, och lovsång ofta 2 timmar, och det är som Guds närvaro som man kan nästan ta på det. Så fantastiskt. Gud gör saker i Europa också, i Afrika som vi hörde, men även här. Ja, det är suveränt. Tack. Men nu när du kommer tillbaka då är du bara igång på direkten och fortsätter där du lämnade när du åkte till Sverige. Ja, det hoppas jag. Ja. Det, jag tänkte på en annan sak här. När du möter de här ungdomarna så har ju de då ett annat bagage i livet när det gäller respekten för andliga ting och en viss kunskap också om Gud som Sveriges ungdomar till stor del saknar. Är det någonting, tycker du, som påverkar möjligheten att nå dem? Ja, det påverkar väldigt mycket.
Och genom att jag åker så ofta fram och tillbaka och även in i Österrike som ett grannland till Ungern. Jag möter så öst och väst. Och jag säger att det är som skillnad på natt och dag. Det är så. Östeuropa och Västeuropa. Nu är västeuropeiska ungdomar, de är väldigt duktiga, de kan mycket. De är världsledande på väldigt många områden, speciellt i kunskap. Men jag ser i Östeuropa, där finns öppenheten mot Gud. Där finns hungern efter någonting annat än det materiella. Och jag blir igen och igen förvånad. Men vi försöker göra det bästa av det och förstå att det är skördetid i Östeuropa. Det är bara att gå. De väntar på oss. Det är högtidsstunder för mig. Och stå inför människor som vi gör varje dag. Och du känner hur de drar ifrån dig när du talar med dem. Hur de ofta inte släpper dig med blicken. Hur de igen och igen gråter. Och uppleva detta varje dag. Det är ett fantastiskt liv verkligen. Jag menar, det måste ju vara en evangelist dröm att stå inför en skara som vill höra evangelium. Jag menar, jag har ju varit med själv i Afrika och Indien och Sydamerika och så här, och haft möten där människor har varit hungriga efter Guds ord. Och jag tror på något sätt så är det lätt att vi i Sverige blir andligt mätta. Och när den här hungern inte längre finns efter Guds ord, så tror jag att det är lätt att vi svalnar lite grann. Eller vad säger du? Ja. Vad är det som ska till för att människor ska bli så här tända i Sverige? Ja, ska jag säga sanningen? Ja, gör det. Så tror jag att det behövs svårare tider. Ja. Mm. Jag tror det behövs något yttre som drar undan mattan för den säkerheten som finns. Det är min personliga... Vi har bett så mycket, vi har fastat mycket, vi har provat många olika strategier. Men det finns någonting att... Det står i Bibeln att... före fall är en människas hjärta högmodigt. Och det finns någonting där. Och det står också att den rike tror sig vara vis. Och det finns någonting när livet bryts på något sätt. Som jag ser i Östeuropa såklart. Vilket land vi än kommer till. Rumänien, Bulgarien, Serbien, Kosovo, Ungern. De är brutna. De många kämpar för att överleva. De tjänar inga pengar. De sträcker sig efter någonting. Och det blir naturligt på något sätt efter Gud. Och det är också som det står i Bibeln att... I Uppenbarelseboken att han såg en stor skara. Och han frågade varifrån kommer dessa... Alltså de kommer från den stora vedermödan. Alltså när situationen blir tuffare och människors hjärtan kastar sig på Gud. Jag tror det. Och jag tror också att det kommer att komma en skörd i Sverige. Därför att jag tror att situationen kommer att bli så ansträngd att det kommer att skaka. Även i Västeuropa. Och det måste ske. Och det kommer att ske. Och vi kommer att få se, jag är övertygad om det. Och jag tror också att när väl ungdomar i Sverige får tag på Gud så har de så mycket talanger. De har så mycket möjligheter att de kommer att bli som en nutida Paulus. Att de har effektiviteten att ta evangelium ut på ett annat sätt. Än kanske de i Östeuropa som ändå har öppna hjärtan men kanske inte har den kapaciteten som vi har i väst. Jag tror också på en skördetid och jag tänker så här, hur ska vi förbereda oss för den här skördetiden? Är vi beredda att ta emot en massa nyfrälsta människor som kommer? Och hur ska vi ladda upp på för sätt? Jag kanske inte är rätt person att svara på det. Nej. Sen tror jag väl, jag ser ju att ungdomar vill in i levande församlingar. Och jag är ingen pastor. Men jag ser ju att det måste vara levande. Det måste vara oreligiöst. Jag gillar ju till exempel Hillsons koncept väldigt mycket. Jag ser även i Budapest hur de drar skaror där. Det är den snabbast växande församlingen i staden. Det är säkert den där. Och
Det, ja. Det finns en kultur, precis som vi använder, det är en kultur att nå människor. Mm. Men det behöver också vara en kultur att ta emot, för det blir ju ungdomar i första hand som kommer. Mm. 9 av 10 av dem vi ser komma till tro, de är ungdomar. Ja. Mm. Där är den stora skörden och där, vi siktar däremot. Det blir lite att kasta pärlor ibland att debattera med för när de människor har för mycket saker här. Ja, just det. Det är sällan man vinner någon med en debatt. Ja. Så jag vill säga det att ju mer för varje år jag sträcker mig ut, ju mindre talar jag. Och desto mer lyssnar jag på människan jag har framför mig. Mm. För jag märker att det gör mer i deras hjärtan än att jag ska försöka. Och, för jag vet att min tid kommer. Ja. När du har lyssnat, då kommer du få tillfälle. Och då har de respekt för det, för du har lyssnat på dem. Väldigt visst. Och klokt. Tack. Det är någon som har sagt så här, jag vet varför vi har 2 öron och 1 mun. Mm. Och vi ska lyssna dubbelt så mycket som vi pratar. Mm. Och så är det ju naturligtvis. Människor behöver bli lyssnade på. Och det är först tror jag när vi lyssnar som vi också kan svara på deras behov. Mm. Mm. Underbart att du har varit med oss. Och se om det kanske blir tid över mot slutet ytterligare, Peter. Men vi ska få lyssna till en sång nu och sen så ska vi också få en hälsning från Albanien. Vi håller ju på just nu med en drive också för att hjälpa fattiga i Albanien. Albanien är ju ett av de allra fattigaste länderna i Europa och vi har en broder som har på ett övernaturligt sätt kan jag säga, lärt sig norska som jobbar i Albanien och når de här människorna som saknar livets nödtorft. Och även om vi har enormt stora behov i Vision Sverige ekonomiskt så vill vi ändå också sträcka oss ut emot Albanien. Och vi ska få lyssna på en sång nu först ifrån Albanien och så kommer broder Koli in sen på en länk. Ja, då har vi pastor Koli ifrån Albanien med oss på en länk här. Välkommen till programmet, Koli. Vad kul och fint att du kunde vara med ikväll också. Och du får berätta lite grann för oss vad som händer nu i Albanien. Tusen tack, kära broder. Det är en glädje för mig att vara samma med er. Ja. Och jag tackar Herren för att vi har den här möjligheten till att kunna stå samman för Guds rike. Fint. Så fantastiskt roligt att det händer saker och ting och ni jobbar och når människor som lever verkligen på livets skuggsida och har det så tufft för att bara överleva. Och vi satsar ju nu på att ge de här människorna en matpacke för 500 kronor som jag tror räcker en månad om jag inte har fel. Stämmer det? Ja, det stämmer helt. Ja. Har du sett någonting utav vad de här matpaketen betyder för någonting för de som får dem? Ja, det betyder väldigt mycket faktiskt. Många av dessa familjerna som vi hjälper upplever att de har nästan ingenting till mat. De har kanske tört bröd. Det går på väldigt enkelt mat. Unnskyld mig. Och vi är så glada för att vi kan komma. Självklart, detta är inte någon luxusmat. Det är basisvaror. Vi snackar om mjöl, pasta,
ris, olje, poteter och så vidare. Så, men samtidigt så är det ju väldigt uppmuntrande och en stor välsignelse att se, för detta är matvaror som de kanske inte har sett på flera månader. Och vi är så glada för att speciellt under denna tiden som coronakrisen har skapat en stor nöd, att vi kan då komma med extra hjälp till byn vår, till många av dessa fattiga människor som inte har någonting. Och detta är ju egentligen tredje gången som vi utför ett sånt projekt med Vision Sverige. Och det växer till varje gång, och jag är så glad och tacknämlig för att se att fler och fler är med och stöttar upp om detta projektet. Det betyder väldigt mycket för oss, för på denna måten så kan vi vittna om Guds kärlighet. Vi kan vittna om den gärning som Herren gör bland oss. Och därför så är vi så tacknämliga och så glada för att vi kan få vara med på detta här. Mm. Fantastiskt roligt. Tycker du att det här också är någonting som öppnar upp för dem att få höra evangelium? Absolut. Absolut. Det må ju sägas att vårt huvudmål är ju självklart att människor ska bli frälst. Men samtidigt så är det väldigt viktigt för oss att precisera att vi säljer inte tro. Det betyder att vi sätter ingen krav på att folk må ta emot Jesus för att de ska få hjälp. Vi hjälper dem uansett. Mm. Och vi har sett genom över 20 år och 25 år i denna tjänsten att detta är något då som påverkar deras hjärtar mycket mer än något annat. Att vi har omsorg och att vi visar barmhärtighet och kärlek för dem oavsett om de tror på Jesus eller inte, oavsett om de vill ta emot Jesus eller inte. Vi pressar inte in med det, men absolut, det öppnar upp, det lösnar och öppnar upp hjärtat, lukkade hjärtat och lukkade igen. Fantastiskt det. Och nu är ju då det snart påsk, och det är väl vid påsktiden som ni ska dela ut de här matpaketen. Hur många paket hoppas du att ni ska kunna dela ut nu? Ja, det är ju så att det står i Guds ord att vi må vandra i tro. Så vi hoppar, vi faktiskt, det var klart att få in 600 matpaket i jul. Och jag hoppas att vi kan nå egentligen 800 nå till påske, så att vi kan hjälpa ända fler. Det hade varit underbart om vi kunde hjälpa ända fler denna gången. Mm. Vi väljer att ha ett sånt projekt i dessa högtiderna, broder, för själva festen är en evangel, alltså det är evangeliet i sig själv. Vi vet att jul är snackar om Guds gave till jorden. Och samtidigt så vet vi också om att påske, det är Guds gave som är frälsen till alla människor som tar emot han. Mm. Och då tänker vi, okej, vilken bättre chans har vi till att vittna om Guds gave i det praxiset? Mm. Väldigt fint. Underbart. Då tror vi tillsammans med dig på 800 packer, och jag tror vi får upp ett swishnummer eller något bankgiro kanske här också för den som vill vara med och bidra med en eller flera utav de här packerna. Och det är naturligtvis återigen inget krav, utan Gud älskar en glad givare. Och vi tror att Guds välsignelse kommer tillbaka. Gud blir inte skyldig någonting, utan tillsammans så får vi
bringa ut evangeliet på olika sätt. Vi säger inte bara Gud välsigne dig, ät, mätt, gå i frid och ha det gott, utan vi praktiserar också i handling evangeliet, som jag tror är så viktigt. Vi tackar dig, Koli, för att du ville vara med och ge den här fina hälsningen ifrån Albanien, och vi önskar dig och hela menigheten där nere en stor välsignelse. Herren ska vara med och ge er allt det ni behöver för att få vara till maximal välsignelse. Tack ska du ha. Tusen tack till er och tack till alla som är med och ber för Albanien. Mm. Och dessa människorna i nöd, det är så värdefullt. Varje gång vi är ute och delar dessa packarna, så ser vi att detta är en kärlighetsgave ifrån människor i Sverige. Mm. Som ber för er och som önskar er allt gott. Mm. Så hjärtligt tack till alla, och Gud välsigne er också. Tack ska du ha. Tack. Vi hörs och ses. Amen. Ja, det var pastor Koli ifrån Albanien. Och jag tror att vi ska få in Gavdat nu, som är chef för Vision Sverige. Varsågod. Hej och tack att du ser på TV Vision Sverige. Det har varit väldigt bra i att fira samman med er 6 år bärsdagfeiring, och nu vi kommer till det 7:e år, och vi har en förväntning att Gud ska vara med oss och leda oss ännu mer i detta året till att nå ännu mer i hela Skandinavien. Jag ville bara tacka alla de som gav gave. Någon gav 6000 kronor och vi sände Apple TV på väg, och så någon gav 600 kronor, flera gav 600 kronor, så många bästdag gave, och vi är väldigt, väldigt tacknämliga för det. Jag ville bara säga att i mars nu, vi har allerede 200 giver som allerede gav till TV Vision Sverige, och jag är väldigt, väldigt tacknämliga för det. Och vi tränger, som vi ser alltid, vi tränger 500 000 var enaste månad till att däcka det basic utgifter i TV Vision Sverige. Och vi ser att i slutet av mars vi må komma med 1,5 miljoner, och vi har nästan 600 000 som kom in i konto allerede i januari och februari. Och vi gläder oss till att se att i mars något nytt ska ske med det ekonomi, och vi vet att många ser på kanalen, många blir välsignade av kanalen. Vi tänker att 3000 stein med Jeremias mur, vi var där 500 kronor, så hvis vi har 3000 stein, vi är i målet. Och vi har nästan 1700 stein allerede köpt, så vi har bara 1930 till, och då vi är i målet. Och vi vet att Gud är trofast, och vi vet att många som ser på kanalen. Det som vi upplevde är väldigt positivt, att folk ringer och de ser på kanalen dag och natt. Nu hade kanalen 24/7, och vi ser att vi når många genom social media och många genom programmen på livesändningar. Så jag ville bara appellera till dig idag. Du kan köpa en stein med Nehemia med 500 kronor, eller kan köpa 5 steiner eller 10 steiner. Vi tror att detta var Gud har kallt oss till att göra, att det var en plattform, tvärskirklig plattform, som vill singa Sverige, nå till de unga och nå till de som är äldre. Jag skulle bara säga att det var ett program med 4 ungdom som satt i Studio Stockholm från Flen och snackade, det är 16-åring, snackade om hur Jesus förändrade deras liv. Och någon dag senare, vi har 2, en som är 73 år gammal och den andra 87 år gammal, sitter med Zoran och snackar om deras liv med Jesus. Så vi upplever att kanalen har unga och äldre stå samman och snacka om Jesus och fortälla vad Jesus gör i deras liv. Så jag ville bara utföra dig idag till att vara med och stå med oss. Vara en av de som bygger mur runt i TV Vision Sverige. Köpa en stein med 500 kronor eller 2 eller 10 eller 50. Vad Gud säger i ditt hjärta. Tack att du står med oss. Och Gavdad som chef för kanalen. Och nu ska vi gå in här i böneavdelningen, och vi har fått en hel del böneämnen faktiskt, och jag är glad för att vi har Göran Utbult med oss också, som är en riktig bönekämpe
Och så tar vi ett och ett här. Och är det så att vi inte hinner med alla, så ska du veta att vi kommer inte att glömma bort någon, utan då tar vi med oss resterande hem, så att var och en kommer att få en förbön. Och det första här, det är en kvinna som skriver: be för min dotters farfar, helande från Alzheimers. Och det vet vi alla att det är en fruktansvärd sjukdom. Så jag vill be dig, Peter, börja och ta med det här bönämnet, Alzheimers. Fader, vi kommer inför dig, och som vi har talat hela kvällen om, att du är en levande Gud som gör mirakler idag. Och vi ställer oss i gap för den här dotterns farfar. Du känner honom precis, Fader. Och du vet situationen, och vi kommer tillsammans och vi tror dig, Fader, om att du ska röra vid honom. Vi tar auktoritet över den här sjukdomen, vi tar auktoritet över den här Alzheimern, och vi befaller den att försvinna ifrån den här mannens kropp. Vi talar hälsa in i hans varelse, vi talar hälsa in i hans kropp i Jesu namn. I Jesu namn, fungera normalt. I Jesu Amen. Namn. Amen. Amen. Tack och lov. Och nästa böneämne till dig, Göran. Det är någon som har mycket besvär av covid-19 med hosta och feber. Och vi ska be för hela familjen faktiskt som har covid-19. Amen. Ja, Fader, vi kommer inför ditt ansikte. Du känner familjen och du ser dem, Herre. Du vet om vilka det är som vi ber för, Herre. Och vi tackar dig, Fader, för att du just nu ser var en av dem. De har olika, de är på olika nivåer, Fader. Men vi ber att du griper in, Herre. Att du kommer med din heliga andes kraft och rör vid var en av dem. Så att det här som inte hör hemma i deras kropp, Herre, ska ut, Fader, i ditt namn. Och vi ber därför att vi har tro på dig. Du är en levande Gud, du är en sann Gud, du är den som svarar på bön. Så när vi är här inför dig, Fader, så vet vi att du hör vad vi ber om. Och vi väntar oss en stark respons ifrån himmelen över den här familjen, Fader. Att de ska bli fullständigt fria ifrån covid. Att det ska gå dem så väl, Herre, att de bara på någon dag, Herre, så ska allting vara över. Jag bara tackar dig för din nåd, för din kärlek och din kraft över dem. Jag bara ber att du lägger ditt stora hjärta över dem, Herre. Att de får känna ditt stora hjärta, hur mycket du älskar dem, Fader. Och att du vill dem så väl. Du tar bort all ångest, Herre. Du tar bort all fruktan. Jag bara näpser det i ditt namn, Herre. Och talar in tro i deras liv. I Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Och nästa person vill ha förbön därför att han mår, säger han, så fruktansvärt dåligt. Och det är många människor som gör det idag, som är deprimerade, har ångest, är förtvivlade, nedstämda, och det är ett mörker över deras liv. Men nu beder vi i Jesu namn att det här mörkret ska få skingras, och att de här krafterna som vill tynga ner dig ska få släppa sitt grepp. I Jesu Kristi Nazarens namn så beder jag att ljuset ska få bryta in och skingra mörkret. Jag beder att du, Jesus, ska uppenbara dig för den här personen och visa att det är du som är svaret, det är du som är utvägen, det är du som är lösningen, Herre. Tack, Jesus, att de här krafterna och makterna ska få släppa sitt grepp. Och jag kommenderar dig, du leder fiende. Ta dina smutsiga händer ifrån den här mannen. Släpp greppet och ge vika i Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Halleluja. Tack, Jesus. Och ytterligare här en kvinna som mår psykiskt och fysiskt dåligt. Amen. Ska du ta det, Peter? Ja, Fader, vi ställer oss i gapet för den här kvinnan.
med både psykiska och fysiska problem, Fader. Men vi vet att det som är omöjligt för människor, det är lätt för dig. Och vi ställer oss i gapet, Fader, och bara ber att du ska komma med ditt ljus över hennes liv. Du ska komma med ditt ljus över hennes själ. Du ska röra vid hennes inre. Du ska röra vid hennes inre värld. Och också hjälpa henne, Fader, att komma ur den här situationen. Om det är någonting som hon behöver göra, om det är saker hon behöver ta tag i, så bara ber vi om din vishet över hennes liv. Att ta sig ur den här situationen och in på dina vägar, in i det som du har för henne, fysiskt, andligt, själsligt, i Jesu namn. Amen. Amen. Och här är en person som har drabbats av utmattningssyndrom och har kraftig näringsbrist också. Jesus kommer, ditt helande, skriver Kristoffer här, som vill ha hjälp i bön med det här. Varsågod, Göran. Ta det. Fader, du som känner våra hjärtan och vet om allt, Herre. Du vet om varför det här har skett. Du känner till varför. Ibland måste vi ta tag i det som har hänt och gå tillbaka lite grann och se vad är det som har hänt i mitt liv. Varför har det blivit så här? Och jag tackar dig, Fader, att när de ser tillbaka på det här så ska de också se att du är med hela vägen, Fader. Jag tackar dig, Jesus. Därför att i det här som brukar ta så lång tid så går du in och bara lyfter, Fader. Du lyfter personen upp ur de här svårigheterna, Herre. Det står i ditt ord att du ska ge oss ny kraft och nya vingar som örnarna när de flyger, Herre. Jag tackar dig att du ska göra det med den här personen, Fader. Kom med ny kraft. Kom med vishet också, hur beteende framöver. Hur ska jag göra? Hur ska jag bete mig för att bli bättre också i det här? Och vi har ju det här också att vi ska också öppna vår, vi ber för er, men vi ska också öppna vår egen mun när vi sitter hemma och har bönämnen. Och det är underbart att ni delar med er, men vi ska också tänka på detta att ni måste lyfta själva inför Herren också era tankar. Samtala med honom som han var din bästa vän. Sitt ner, du behöver inte be, du kan sitta ner och bara tala som om han stod framför dig. Och du kommer att uppleva någonting helt nytt. Så när du går det här utmattningssyndromet liksom, så kommer du att märka att Herren kommer att skynda på din läkedom. Han kommer att lyfta dig upp. Han kommer att ge dig kraft. Och den här näringen som behövs i kroppen, Herre, ge vishet till det här, Fader. Vi ber att du fyller på. Ingenting är omöjligt för dig, Herre. Kom med din näring här över den här kroppen, Herre. Ge den liv och ge den kraft som den behöver, Fader. Och låt det komma på dina vägar, inga andra vägar än de du har bestämt, Herre. Så jag bara tackar dig för vad du gör för den här personen just nu, Herre. Jag tackar också för de som är med och ber här för de andra. Som ber för dem som vi ber för, att ni är med där. Vi har flera stycken som är med och bara beder och hjälper till att be. Och tar med sig bönämnen hem också i sitt hjärta. Så jag tackar dig, Fader, för dessa människor. I ditt namn, Jesus. Amen. Amen. Nästa bönämne här, det är en man som höger knä låser sig på, och vi ska be för den personens kropp på olika vis som Herren känner till. Så det gör vi nu i Jesu namn. Tack, Jesus, att du ser den här mannen som har problem med sitt knä. Tack, Jesus, att du också ser hans övriga krämpor i kroppen. Och vi tror, Jesus, att du är en bönhörande Gud. Och du har sagt att vi ska göra alla våra önskningar kunniga inför dig, Herre. Och nu önskar vi att den här mannen ska få uppleva ett vidrörande utav dig, Herre. Tack, Jesus Kristus, för att du gör ett under i hans liv. Och låter honom uppleva att inte bara knät blir friskt, utan
hela hans kropp ifrån topp till tå, Herre. En hel renovering i Jesu namn. Amen. Vi tackar dig, Fader, för en himmelsk operation. Amen. Att du är inne i det knät, Herre, och lägger till rätta allt som behöver läggas till rätta, Herre. Vad som än har blivit fel ligament, vad den är, Herre, så gör du en himmelsk operation. Mm. Och jag har också en vän som jag tänker på som sedan många år har haft problem med sitt högra knä, Herre. Mm. Att du vidrör det, Herre, till fullständigt helande i ditt namn. Mm. Jag bara tackar dig, Jesus. Amen. Amen. Och en kvinna som vill att du ska be för hennes son som har diabetes. Tar du det, Peter? Fader, vi kommer inför dig med ytterligare en person. Den här kvinnan som har bett oss och ställa oss i gapet för hennes son. Sockersjuka, diabetes. Fader, det är inte ifrån dig. Och därför vet vi att vi kan konfrontera det här. Därför att det, som det står skrivet, att för ditt namn, för Jesu namn, ska alla knän böja sig. Alla omständigheter, alla sjukdomar måste böja knä för namnet Jesus. Och därför ställer vi oss nu i gapet för den här sonen. Och vi talar direkt till när diabetesen att ge vika, att lämna honom, att dö i hans kropp i Jesu namn. Vi bara befaller den här sjukdomen att släppa honom i Jesu namn. Fullständig läkedom, fullständigt helande ska strömma genom hans kropp i Jesu namn den här kvällen. I Jesu namn. Amen. Jag tackar dig, Fader, för att det här är också, han behöver producera insulin, Tack, Herre. Jesus, ja, det är det som är problem, Herre. Så jag tackar dig, Fader, för att, att insulinproduktionen sätter igång, Herre. Och du blir han frisk. Jag tackar dig för att du rör vid honom, precis som Peter har bett här, Herre. Proklamerat i tro, Herre. Så jag tackar dig för att insulinet börjar komma, Herre, i ditt underbara namn. Amen. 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 Och här är någon som också frågar hur länge insamlingen till Albanien pågår. Och den pågår ju fram till påsk. Men vänta inte till dess, utan var med nu från början. Och någon skriver här så att vi ska skriva swishnumret och plusgirot tydligt. Och det kommer på skärmen här igen för dig som har missat det. Så skriver du bara där till Albanien i sändningen. Och ni som är i Norge har ju då Vips och Sverige är Swish. Och för dig som vill bli partner, det vill säga stötta kanalen med en månatlig summa, så har du det numret där också, 72721. Och så ska Herren välsigna dig för det du vill och kan göra. Så tror vi att alla behov ska bli fyllda på ett underbart sätt. Och så får vi hjälpa varandra på det här sättet. Vi får bedja med och för varandra, och vi får skicka en matgåva till den som är hungrig, och vi får välsigna varandra, därför att det här är Guds rike som vi strider för och som ska utbredas både i Sverige och runt om i Europa. Vi har ju hört här vad Gud har gjort i Ungern också, i Budapest. Jag känner här, vi ska be speciellt nu för Peter och för Budapest och det arbete som Peter står i här. Yes. Amen. Kära Jesus, jag tackar dig för min kära vän Peter som jobbar så troget för dig där nere i Budapest. Tack för de skördar som de har fått se till idag, Herre. Och du ska styrka honom och omsluta honom på alla sidor och skydda honom ifrån alla attacker, Jesus, så att han kan stå där på muren för din räkning, så att han kan få fortsätta och förkunna ditt evangelium på detta framgångsrika sätt som har lett till så många människors frälsning, Herre. Tack att ungdomarna i Budapest
Budapest ska nås för himlen, Herre. Mm. Tack Jesus Kristus för att du tar hand om hans liv och är med Peter Jesus och välsignar hans arbete med den helige andes underbara kraft, Herre. Tack att han ska få känna att när han ställer sig upp så ställer han sig upp med dig i ryggen, Herre. Tack Jesus att din ande ska få flöda igenom honom. Han ska få förmedla ord direkt ifrån himlen till dessa ungdomar som är vidöppna, Herre. Tack Jesus för det här skördefältet och tack Jesus för Albanien, Herre. Tack för vad du gör i Albanien och alla dessa som ska nås av de här matpaketen nu i påsk, Herre. Tack Jesus att vi får vara med också och göra det här möjligt ifrån Sverige. Jag prisar dig Jesus Kristus för att du vill involvera oss allesammans nu i det du vill göra i den här sista tiden. I Jesu namn. Amen. Jag tackar dig för Peter här och det underbara jobb han gör där nere, Fader. Jag ber också att du ger honom nya idéer, Herre, genom den heliga ande. Nya idéer, nya koncept, nya tankar om hur de kan nå ut, Fader. Heliga ande kommer, låt honom känna i sitt inre hur det bara poppar upp nya saker för att nå ut i ditt, för ditt rike, för att nå ut till människor med det goda, kärleksfulla, underbara budskapet som vi har, Herre. Ja. Jag tackar dig för det, Jesus. Tack, du är underbar som välsignar honom ekonomiskt, vad han än behöver, Herre. Amen. Fyll hans behov, Herre. Beskydda och bevara honom där han går fram, Herre. Ja. Dina änglars beskydd och ditt blods beskydd var han rör sig i Ungern, var han går, var han är, Herre. Så tack, är du med honom, beskyddar och hjälper honom. Och vi tackar dig för det, underbara Jesus Kristus. Vi prisar ditt namn. Amen. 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 Och här får vi en liten uppmuntran från Norge också som kommer in från en broder som heter Finn. Fantastiskt. Gud välsigne dig, trons tale till folken. Salme 23, himlen är öppen dag och natt. Amen. Amen. Och det känner vi. Himlen är öppen. Vi har upplevt att Gud har varit nära och hur evangelium har fått gått ut kanske i en något annan form här ikväll, men att det är människor som har blivit vidrörda och inspirerade. Och vi önskar utav hela hjärtat att inspirera dig också. Amen. Att du ska känna dig delaktig i det Gud gör i Sverige och utöver Europa. Att vi får verkligen stå sida vid sida och vara med och bärga in den här skörden. Vare sig det är grannarna eller att det är arbetskamrater eller ungdomar på Budapest gator som ska bli frälsta, så ska skörden bärgas. Och Vision Sverige är ju också en del i detta, ett skördearbete där allt sammans handlar om att Guds rike ska få bryta fram och vi ska få se Herrens arm uträckte, och vi tror på resultat även i vårt land, och att vi ska få se hela evangeliet manifesteras både när det gäller under och tecken och sjukas helande, att människor blir befriade ifrån mörker och destruktiva krafter och satta fria. Det är det evangeliet handlar om. Guds ord bryter bojorna och sätter fången fri. Och det kan du få uppleva när du vänder dig till Jesus. Och som vi har sagt här så handlar det inte om att du ska åstadkomma en massa saker, att du ska bedja på rätt sätt eller bära dig åt på rätt sätt, utan bara säg: Jesus, här är jag, ta hand om mig, du vet vad jag behöver. Och så överlämnar du dig ditt liv i Herrens händer, vänder dig bort ifrån ditt gamla liv och vänder dig till Jesus. Och så sker det ett under i ditt liv och du får börja ett nytt liv tillsammans med honom. Det är det som
evangelium handlar om, att du får uppleva en levande frälsare i ditt liv som kan göra allting nytt. Och det är så fantastiskt att få leva livet tillsammans med honom, att han blir en daglig följeslagare till dig, till både dig och mig, och att han är med oss i smått och stort. Han är med i dalen och han är med på höjden, han är med i medgång, han är med i motgång. Oavsett hur det ser ut så är Jesus med, och det är det som gör den stora skillnaden. Amen. Ja, vi har några minuter kvar här. Har ni någonting nu som ligger på ert hjärta till sist här, så finns chansen att förmedla det. Jag tänker på en liten grej bara. Så jag vet inte varför jag alltid med min bibel, men det gick så fort här så jag glömde den där ute. Ja. Men jag tänker på det här, hur viktigt det är med Guds ord, va, för oss alla. För att komma vidare, för att i ordet är det börjar liksom. För att komma i det heliga ande och leva i kraften av Guds ord, så måste man börja med ordet. Ordet är det första man tar in. Som vi talar om oss nu som är nyfrälst eller befrälst. Ordet är så viktigt, va? För att sen komma in i andens kraft och vad Guds ande vill göra. Så att Guds ord är oerhört. Det är därför vi sitter här. Alla tre utav oss här. Vi har alltså Guds ord som vår, det är vårt ljus, det är vår fyr liksom. Det är, när det är mörkt så lyser den på stigen så här. Så vi går vidare då. Så Guds ord är, tack och lov att vi har Guds ord. Annars hade vi varit spridda till alla möjliga konstiga saker. Vi har en Gud, vi har en Kristus och vi har en helig ande. Och det är underbart. Amen. Har du något också, Peter, till oss till sist? Säkert. Ja, det har varit fantastiskt att vara här. Och jag känner att jag får även mer tro för Sverige när jag talar med dig. Ja. Men att bara tala ut de här sakerna, att tala positivt, även om hur det än ser ut, så finns det sån kraft i hur vi talar till varandra om saker och ting. Och det är som Jesus sa, att ske dig efter din tro. Vi skapar tro i varandra, och vi även skapar framtidstro när vi talar positivitet och talar Guds ord, talar det som Gud har lagt i våra hjärtan. Det där är nog en väldig hemlighet egentligen, att man inte i allt för hög grad beskriver problemet. Vi är ofta väldigt bra på det, att på olika sätt tala om svårigheten och allt som är jobbigt och besvärligt och hur tungt saker och ting är. Och det kan vi naturligtvis göra till en viss del, men huvudpunkten och tyngdpunkten måste ligga på svaret och lösningen, vad Jesus har gjort, vad Guds ord säger. Och uttala Guds ord. För det står så här i Ordspråksboken, jag tror det är det fjärde kapitlet i Ordspråksboken, att Guds ord, det är liv för en var som finner dem och en läkedom för hela hans kropp. Så när du uttalar vad Guds ord säger och talar i enlighet med Guds ord och bekänner Guds ord, så kommer Guds ord att utföra ett verk i dig. Ungefär som du tar en tablett, så kan du svälja ett Guds ord istället och uppleva att Guds ord, det har samma verkan i din kropp. Det leder till både psykisk och fysisk läkedom i hela din kropp. Så börja ät Guds ord, tugga Guds ord, smält det, låt det sjunka ner och bli ett med dig, så ska du uppleva hur Guds ord är levande och det är verksamt och det fungerar i din situation.
Vi tackar för att ni har varit med oss här ikväll. Tack Göran, tack Peter för allt fint ni har gett och för att ni ville vara med och be här också. Och vi tackar Kristoffer ifrån USA som ville vara med på länk, även om ljudet kanske inte var det bästa, men så är det. Vi råder inte över tekniken alla gånger, men jag tror ändå att vi fick med oss väldigt mycket av den hälsningen. Och så hade vi Linnea här också som vittnade så fint om hur hon fick nå ungdomar i församlingen som hon jobbar i Frölunda. Och vi tackar Ruben som har suttit bakom spakarna och skött det här. All välsignelse till dig Ruben och du som har varit med och tittat. Var välsignad i Jesu Kristi namn och ta emot alla hans goda gåvor som han så generöst delar ut till oss var och en. Så ska vi avsluta här med en sång till innan vi skiljs åt. Amen.